Den här podden är en del av JP's Variety. Besök JP's Variety för mer spännande innehåll från JP. McClunkey. Då ska ni vara välkomna till detta fullspäckade avsnitt idag, månadens McClunky. Idag blir det ett väldigt superhjälte-heavy avsnitt, för det har precis varit Comic-Con i San Diego och Marvel är tillbaka. Vi ska prata om Deadpool och Wolverine, nyhet från Comic-Con, sen ska vi köra igång just nu och filmkalendern. Isak är här. Det är definitivt. Du är här. Johan är här. Fan vad fett. Hur är läget med dig? Jo då, det finns bra. Lite huvudvärk den senaste tiden, migrän sådär med... Ja. Berg-Dalbanan och väder vi har där nere. Ja, det är en sån som Sash känner i huvudet när det blir så här tryck. Jag hade velat ha det i tån istället, men jag har det i huvudet istället. Det är som en gammal sån här tant som så här känner en gammal splitterskada i knät. Så bara, nu blir det åska! Men verkar det i vänsterknät liksom. Ja. Jag hade hellre haft det, känner jag. Ja, vi har ju sett en... Jag vill inte säga Game of the Year, men Film of the Year. Men det är det inte riktigt, kanske. Men den är fortfarande väldigt bra. Vänta, vad sa du? Huvudämnet. Ja, huvudämnet. Ja, precis. Vi ska vidare till en väldigt rolig film som vi såg här om veckan. Deadpool and Wolverine blir månadens huvudämne, så att säga. Och jag är väldigt exalterad över att den existerar, den filmen. Ja, jag är också det. Den var svår att bedöma för mig. Den är svår att bedöma för mig. Den var väldigt lätt att bedöma för mig. Ja, okej. Okay. Jag kände inte att det var så här. Vissa delar var glasklara, andra delar var liksom... Ja. Man vill ge den högre än vad den kanske borde. Kanske. Vi får diskutera det sen i spoiler-delen av recensionen. Yep. Själv har jag min sista vecka på min tillfälliga arbetsplats. Den här veckan, sen är jag back to arbetslös. Men det har jag klarat rätt bra hittills, så att det är inget problem. En månad på CV:t. Ja, det är det. Men jag har fått lite tips av någon kompis om ett jobb som jag kanske ska söka. Så att, det kanske är så att jag dyker upp på en arbetsplats om någon vecka igen. Ja, men då så. Så det är ju rätt skönt faktiskt. Får du slappa lite till och sen så... Ja, du känner det. Jag är arbetslös i någon vecka och sen på det. Ja. Liksom, förhoppningsvis. Vi får se nästa avsnitt. Ja, ja. Får vi se. Precis. Då kommer ni definitivt få en update på min arbetsstatus, så att säga. Johan söker jobb. Precis. En jingle på det. Nytt segment. Men vi behöver väl egentligen inte vara så långrandiga, för jag är väldigt taggad på att höra vad du tycker om Deadpool och Wolverine och lite sån där. Ja, resten av avsnittet kommer vara långt ändå. Ja, vi har mycket att gå igenom efter Comic-Con. Det har vi. Så att vi tar och går raskt in på månadens ämne. Jag ska bara hitta introjäveln som gör det hela möjligt. Det ligger någonstans i telefonen. Där. McClunkey. Så då ska ni vara välkomna till morgonens ämne, där vi ska prata Deadpool and Wolverine, eller Deadpool 3 kan man också säga, eller Deadpool 1 i MCU, beror så på lite hur man ser det. Deadpool 1 i Multiverse. Ja. Men det är många ettor fast ändå tre. Ja, precis. Det är en helt ny beast. Det är liksom en egen... Det är väldigt mycket blandningar. Ja, tidrum och allt möjligt. Exakt. Jag tycker vi börjar med en recension utan spoilers. Mm. Och sen går vi över till lite så här, det är ju en väldigt cameo-heavy film. Det kan man lugnt säga. Så jag tycker vi ska säga typ våra bästa tre var, eller de vi är mest förvånade över, eller som vi tyckte var bäst att de hade med, eller liksom bara så här tre anmärkningsvärda av någon anledning cameos var. Lite om det. Sen efter det tar vi lite spoiler-recension, pratar liksom ingående handling. Där kanske vi också kommer in på om vi har några problem med filmen, om vi tyckte något växte bra eller sådär. Sen ska vi betygsätta den, och sen ska vi prata lite innebörden för resten av Marvel-universumet. Ja, det är ju lite relaunch på vissa bitar. Det kan man väl säga. Han kallar sig ju själv Marvel Jesus i filmen, så vi får se om det verkligen stämmer eller inte. Ja, det är sant. Det är så jävla svårt att göra en recension utan spoilers, så att säga. Men vi har ett försök. McClunkey. Ja, alltså det börjar ju ganska tidigt med saker som känns som att man spoilar halva filmen, så att säga. Men det är ju Deadpool i sin vanliga jargong. Det är det. Han är verkligen sig själv. Ja. Det är Ryan Reynolds fortfarande. Jag tyckte faktiskt att som karaktär var Deadpool lite mer, inte utbyggd, men djupare. Alltså för där är mycket... story i filmen som
Deadpool som karaktär försöker ta saker lite mer seriöst. Det är hela liksom romansdelen, han vill göra något viktigt med sitt liv liksom. Ja, han jobbar dagsjobb ett tag för att göra den biten också, vara normal istället. Precis, så där är ändå mer djup i karaktären i den här filmen än i de tidigare skulle jag säga, och det tyckte jag var en väldigt bra sak. Ja, och det någonting som följer alla filmerna, om jag inte tänker fel, är att han gör ju typ allting för Vanessa. Ja, allt för sin kärlek. Liksom, det där alltet bara utvidgas för varje film med hur mycket det är liksom, och vad det innefattar. Och i den här filmen är det ju störst, om det blir plötsligt explosivt gånger större. Ja. Med vad han gör för att rädda henne. Ja. Och hennes liv. Jag kan ta lite struktur och handling utan att spoila. Liksom bara så här. Man kan säga lite att det är en buddy cop comedy, eller bara buddy comedy liksom. För det är ju en genre i sig, men absolut. Ofta brukar det vara polisfilmer liksom, där det är så här, den stoiska och den mindre seriösa, och hur deras relation utvecklas över filmen, och liksom konflikter, och sen slutar det alltid med att ja, men vi gillar nog ändå varandra. Det brukar vara liksom den grejen i den här typen av filmer. Den aspekten tyckte jag var väldigt bra i filmen. Och så handlar det om mycket... Ja, det är en multiverse storyline. Mm. Och det är ju inte... Alltså, saker som är i recension 1, eller i trailer 1, tycker jag inte är att spoila. Så det är ju äventyr med liksom The Time Variance Authority, TV, från Loki-serien. Yes. Och det handlar mycket om att rädda universum. som jag brukar göra, men... Ja, precis. Med en twist i detta läget då. Ja. Rädda universum genom att göra någonting inte jättepositivt kanske, vi kan räkna det som. Ja, det beror på vad du syftar på. Ja, TV är ju biten. Jo, det är precis. Han som faktiskt. Jo, precis. Ja. Precis. Men det går vi på spoilers. Ja, precis. Ja, det, men det är så här, det, man kan väl säga så här att det förekommer korruption. Ja, jo, precis. Även precis. TVA. Ja, men då tänker jag ur Deadpool och Wolverines perspektiv. Liksom. Ja, alltså jag tycker det är väldigt intressant, för det känns verkligen som typ så här Bad Boys. Ja, där sa det faktiskt. Fast Deadpool och Wolverine då i huvudrollarna. Båda två är jobbiga att göra med. Ja, på sina sätt. På sina sätt liksom. Båda två är halvt omtyckta, men inte riktigt. Ja. Men de ändå hjältar. Så det är verkligen den dynamiken genom hela filmen, ja. Som du sa. Från start till slut. Storymässigt så... Alltså, det här ska ju ses som en komedi i första hand. Det hoppas jag. Verkligen. Och ofta är det så här med komedier att det är mycket fokus på själva komediaspekten. Och man vill bara ha en story för att kunna göra komedi av det. Så att storyn är inte den starkaste. Alltså, det är en väldigt simpel story egentligen. Alltså, ja, straightforward. Tekniskt sett, det är liksom, det händer, de ska lösa det händer. Alltså, om man liksom bara kollar rent konkret, vad händer och vad ska de göra och varför? Den biten är väldigt, liksom, kunde varit mer utbyggd eller någonting. Men å andra sidan så är det en komedi. Det är inte meningen att det ska vara den djupaste liksom storylinen någonsin för att man ska kunna liksom, så här, det är liksom inte, jag vet inte, krig och fred. Nej, och de... Det är verkligen så här, som du säger, att det är lite stegvis bara så där att gör detta. Ja, det är mycket, det här ska hända för att vi ska komma till det här, för att vi ska komma till det här, för att vi ska komma till det här, liksom. Men sen är det invävt all komedi i det där, vilket gör att det gör inget, att det är, jag ska inte säga en dålig story, jag ska bara säga en simpel story. Ja, alltså, en basstory. Liksom. Storyn i sig är ganska simpel, vad det utspelar sig gör det häftigt. Ja, och det är det vi vill ha. Och liksom karaktären inblandade räcker. Precis. Nästan för att stödja upp detta lite simpla tältet. Ja, man behöver liksom inte komplexiteten liksom. Av Infinity War och Endgame. Man behöver liksom inte komplexiteten i storyn i sig. De har liksom ingen heist. Och så det tycker jag egentligen, alltså i spoilers och sånt kommer jag gå mer in på hur de kanske skulle kunna gjort bara för att lyfta det lite grann storymässigt. Men med tanke på filmen jag såg, vad det var, vad det utgav sig för att vara och hur jag kände när jag såg filmen, gör absolut ingenting för mig. Skulle jag säga. Nej. Något mer i spoilerfria recensionsdelen här. Vi kan ju säga det som typ händer absolut i början. Och då menar jag inte, alltså, om vi snackar det som tekniskt sett, tidslinjesmässigt, händer först. Att han
hälsa på Happy. Precis, tidslinjesmässigt. Vad skulle det vara, 2018 i MCU, precis, tidslinjen. Yeah. Så innan Infinity War och allt det här liksom, Tony Stark lever, det har inte ballat ur än. Det, jag tror, jag såg någon så här Things You Missed video och sådär, och det är ganska precis innan The Snap. Alltså det är typ någon månad innan The Snap. Liksom. Och sen i den storylinen är det ett femårigt tidshopp i Infinity War storylinen till Endgame. Så att det är ju länge sen i universumet det utspelar sig. Vi har väl introducerat den hyfsat i alla fall. Ja, det tror jag. Det kan man säga. Borde inte spoila något. Ja, just det. Nej, men du, en annan grej så här rent icke-spoiler-recensionsmässigt. Den heter ju Deadpool and Wolverine. Mm. Och man kan ju tro att i och med att det är Deadpool 3 officiellt också, att det kommer vara liksom, vissa var rädda för att, ja men Wolverine kommer med en kvart. Det kommer liksom inte vara en Wolverine-story på det sättet. Men jag tycker de balanserade väldigt, väldigt väl. Det är liksom både en liksom, fullfjädrad Wolverine-story och en fullfjädrad Deadpool-story som får ta ungefär lika mycket plats i filmen. Ja. Så de har verkligen lyckats med den biten. För man, Hugh Jackman har ju sagt för länge sedan att han vill egentligen inte spela Wolverine längre. Nu tror jag han är riktigt sugen. Så jag tänker att det hade varit det hade inte förvånat en om han bara kom in och liksom sa hej på inspelningen liksom, och sen var det bara där liksom. Men ja, han är verkligen med from start to finish. Ja, ja. Och ska vi ta detta som steget över till spoilers? Det kan vi göra. McClunkey. Tekniskt sett så vet vi allihopa. Okej, vi två vet. Logan är ju död. Ja, och det fortsätter han ju vara. Ja, i vårat MCU är ju Logan död. Alltså Wolverine. Eller inte i MCU, utan i X-Men-universumet som alltså, de tar i Deadpools universum egentligen. Ja, i Deadpools universum tekniskt sett, ja. Det gamla X-Men-universumet är han död. Och där var ju... Här är en grej som... Jag tror att många skulle kunna kritisera i filmen. Mm-hmm. För de lovade dyrt och heligt att de skulle inte, så, som de sa, desecrate Logans kors. De skulle inte vanhelga Logan. Precis, de skulle inte göra det. Och ja, i filmen gör de bokstavligt talat det. Gräver upp liket och har skitball med liket, skelettet och det där. Men de egentligen sa, eller innebörden av det de lovade, var att den filmen ska vara avslutad. Vi kommer inte, liksom, många trodde att han kanske skulle hoppa i tiden och kidnappa han från det universumet innan han dör. Yeah. Eller, alltså, men det är inte den Wolverine som är i filmen, det är en annan. Så de har ju ändå hållit vad de lovade. Väldigt, väldigt, väldigt tydligt påvisat att våran välkända Wolverine är borta. Ja. Det är också så här, jag var inte beredd på hur extremt blodig den scenen skulle vara. Alltså så brutalt våld som det var i den. Precis, och det är också det här är första R-rated MCU-filmen. Ja, och det är full förståelse för detta. Ja. De tog verkligen nytta av det, 100%. För det var som konstant Mortal Kombat finish-scener på varje person han gjorde någonting med. Liksom. Det var till absurdum nästan. Det var inget fel med det, alltså så. Det var väldigt vackert gjort och väldigt snyggt koreograferat och sådär. Men det var ju fruktansvärt våldsamt. Ja, och det är väl egentligen där filmen börjar, kan man säga. Om vi tar inte så här tidsmässig kronologisk ordning, utan hur filmen börjar. Deadpool-filmer brukar ju vara strukturerad så att första halvan är jag är här, och nu ska jag visa hur jag hamnade här, och så är det en flashback. Yep. Liksom, det gjorde ettan. Jag minns inte hur de gjorde det i tvåan, men jag kan tänka mig att de gjorde något sånt i tvåan också. Men de gör det i trean också. Så i alla fall två av tre filmer har de använt det här strukturella knepet. Nu kan vi ju ta den riktiga handlingen, så att säga. Ja, precis. Och jag vet inte om det tekniskt sett börjar. Vi är happy. Han blir nekad att bli en Avenger Deadpool. Ja. Så han tar tag i sitt liv på det där sättet han kan, typ. Ja, han slutar. Han slutar att vara Deadpool. Ja. Helt enkelt, bara så. Och anledningen till att han vill bli en Avenger är Vanessa har kört lite ett ultimatum på honom, att antingen så gör du något vettigt med ditt liv eller så... Eller så tar det slut. Liksom. Ja, precis. Yeah. Men det är samtidigt gör något vettigt som är du måste reda ut din skit också. Ja, och det är liksom... Och då ser vi då typiskt Deadpool att reda ut sin skit och bli en Avenger. Ja. Men det räcker med att ha ett 9-5 jobb. Ja, liksom. Precis. Så här. Det var lugnt. Det räckte.
Sen är det väl då, det går det här tidshoppet, så det är några år fram, det är inte 2018, det är nu. Ja. Liksom. Han firar sin födelsedag och så blir han kidnappad av TVA. Och detta är på jord 10 005, ja, va? Något sånt var det. Ja, något i den sidan. Och det är det gamla X-Men-universumet. Exakt. Så vi kan bara referera till det som det är, X-Men-universumet. Men detta liksom ska fortfarande vara, för då, det är det som är då Deadpool-universumet, så det är Deadpoolen vi känner. Liksom. Ja, precis. Kidnappad av TVA. Där får han reda på att hans universum kommer upp här att existera om några tusen år, men att de vill snabba på det. Och så erbjuder de han liksom att överleva om han bara jobbar för dem i princip. Yeah. Och så berättar de oss att anledningen till att det universumet håller på att dö är för att Wolverine är död. Ja. Eller Logan är död och han var en anchor being. Yeah. Och det är en intressant nytt i den här filmen att det är tydligen väldigt viktigt för ett universum att ha några anchor beings. Ja, eller åtminstone en. Ja, det enda stället, och där det är inte ens, alltså i Spindelmannen, ja, så har vi ju sett detta med Anchor Beings, eftersom Ben är det i Spindelmannen. Ja, men det är inte, alltså att han alltid måste dö. Ja. Så det är inte riktigt samma sak. Det är en fixed point. Nej, vänta, alltså att det måste hända. Det är fixed point, men det var väl, det var någons farsa, var det poliskaptenen, kommandanten eller någonting som han inte fick rädda. Ja, alltså Gwens farsa. Ja. Yeah. Eller hans egen farsa. Och det var ju det som gjorde att de fick ta bort tidslinjen. Ja. Precis, så att han under, liksom. Precis, och så, men ja, men de kallade inte för, nej, det är inte så, MCU, men det är lite på samma sätt, mekanism, men det är liksom, ja, det kan man väl säga. Mekaniken, alltså, om man räddar den personen, ja, från att faktiskt gå bort, Spider-Verse så kommer 2. Ja. Ja, i den. Men i alla fall, så han tänker då, ja men fan då, skiter jag i vad ni säger, utan jag hämtar en anchor being, så letar han upp Wolverine. Och sen kommer det fram att den här TVA-agenturen är en korrupt rogue-del av TVA. Och ungefär samtidigt som de får reda på det så blir de sippade till The Void. Ja, för de nya reglerna med TV är ju att de ska låta de tusen åren, ja, gå. Det här utspelar sig, precis, fall, liksom. Det utspelar sig efter Loki, så de, ja, de prunar inte universum längre. Exakt. Och det är ju det han vill göra. Ja. För att han vill vara The TVA. Ja, det är precis hans mål, liksom. Ja. Så den här rogue agenten. Ja, för liksom, då, vi introducerade för Big Bad Guy. Ja. Tror vi. Ja, precis. Men så kommer vi till The Void. Ja, och där är en even bigger bad guy. Yep. Men det är den här klassiska, de slåss lite och then they're mates. Liksom. Ja, nej, men precis, de är arga på varandra. Yeah. De slår ut sin frustration. Yeah. Fördelen med att de båda regenererar så extremt mycket. Yeah. De kan slå varandra till, yeah, dödsbokstavet. Ja, precis, för det är två karaktärer som inte kan dö, som försöker döda varandra. Yep. Och det här händer vid två tillfällen i filmen. Först när de kommer till The Void och sen i en bil lite senare. Ja. Yeah. Och det är ett nice fight scene. Ja, det är en sjukt nice fight scene. Jag är imponerad att de, yeah, gick hela vägen. Yeah. Vi kommer dit, men vi, att de bara, yeah, så här däckade. De slogs till som de kunde slåss längre. Yeah. Det, så här, jag har aldrig sett dem så inte ha någon stammarna kvar. Precis. Men de nitar varandra tills de inte kunde nita varandra. Sen i då The Void så är där är The Resistance och sedan The Bad Guys. The Bad Guys, så här, de håller sig gömda i ett stort skelett av The Ant-Man. Ja, vi har ju våra första cameos. Yeah. Som kommer direkt när vi landar i The Void. Precis. Det är x antal X-Men. Ja, där är lite gamla X-Men. Lite Fantastic Four. Ja, och där är ju den första stora grejen att Chris Evans är tillbaka. Men istället för att spela Captain America så spelar han sin karaktär från Fantastic Four-filmerna från, jag vill säga, 2005 eller någonting. Jo, nej, 2005, 2016. Där han då spelar Johnny Storm, som är, yep, är The Human Torch. Yep. Han som säger, flame on! Yep. Och inte det de trodde han skulle skicka. Nej, precis. och det är ju ett missförstånd, liksom. Vi ska inte ta varenda detalj i nej, filmen. Nej. Men det kommer några cameos där. Ja. Och det är också någonting som jag tycker det är också det R-rated-delen. Ant-Man fortet, yeah, de kommer till. Ant-Man är ju i det fortet fortfarande. Bara att kan han säga, är bara skelett kvar. Precis. Och jag trodde verkligen att de hade tömt allt på liksom hans delar innan de tog det som ett fort, men nej, de bor väl egentligen i hans hjärna. Precis. Ja. Eller urholkade huvud, precis. Ja. Det är ingen mjukdelar kvar, va? Ingen mjukdelar kvar, nej. Det var nog länge sedan de försvann, tror jag. Ja, precis.
Jag blir så distraherad, jag har myggbett på båda mina fötter. Jag har haft sandaler på mig. Så jag, bara, jag kan bara tänka på det. Skitstörigt. Men i alla fall, the big bad i The Void är en karaktär som heter Cassandra Nova, som är från C-tidningarna. Hon är Charles Xaviers tvillingsyster. Yep. Hon, i den här storyn har hon blivit kidnappad av TVA redan när hon föddes, eller from the womb till och med. Eller var det precis när hon föddes? Det gick ett larm så fort hon trädde in i världen. Ja. Och då var de tvungna att stoppa henne. Och då, för hon var till för farlig för att existera i något universum. Så att de planterar henne i The Void. Lite som en så här, custodian of The Void. Hon har en deal med TVA. Och då inte bara The Rogue Part utan hela TVA. Att hon är där och faciliterar att... Alltså, The Void är en plats som är at the end of time. Mm. Alltså där tiden tar slut. Först skickas saker som inte hör hemma i sin universum eller ska prunas dit av TVA. The scrapyard brukar de kalla det. Precis. Och sen för att det inte ska fyllas helt så är där typ ett universalmonster eller vad man skulle kalla det. Det är liksom en universal being på något sätt. Timioth eller vad, något sånt heter den. Jag vill säga Liath. Det är ett stort gasmonster i princip. Ja, vi har sett detta tidigare i Loki också. I Loki. Så det är samma som i Loki. Episod 5, säsong 1. Ja, just det. Som man faktiskt säger i filmen rakt ut. Ja, jag gillar det skarpt. Ja, det är bra. Ja, vi vet exakt. Och det är också någonting som de har sagt i det här med skämten. Ja. Att genom hela filmen så drar han väldigt mycket skämt direkt in i kameran till oss i publiken. Jag kan förstå att recensenter och så kanske inte tycker att det är fenomenalt och lika roligt. Men för oss så är det ju riktigt humoristiskt. Och där har jag också en kritik till filmen, men det kan vi också ta lite senare när vi ska... Jag är fortfarande inne i handlingarna. Ja, men då, vi kommer dit. Han pratar skit, som vanligt. Ja. Deadpool får i alla fall några dödade. De letar upp lite andra superhjältar, som också är bara tre cameos i rad. Jag kan bara säga, Cassandra Nova får reda på av Deadpool och Wolverine att TVA i princip har... inte uppfyller deras löfte till henne. Och då bestämmer hon sig för att hon vill get in on the action, så att säga. Så hon vill åka tillbaka till X-Men-universumet, eller egentligen till TVA, använda maskinen den här Rogue Agenten har skapat, som är då en pruning-verktyg kan man säga, men det har också makten att ta sönder alla universum samtidigt om man använder den till det. Så hon vill egentligen kapa den, förstöra hela universum förutom The Void, så att hon kan bara vara där som hon alltid varit och härska över det. Ja, för liksom. Hon tycker om att vara hon i gillar, The Void. Hon trivs där. Hon har kunnat lämna The Void hela tiden. Liksom. Ja, ja. Så hon har bara sagt, ja men det här är nice. Ja. Och fortsatt med det. Precis, för hon har... Hon har växt upp i The Void. Just det. Och anledningen till att hon kan ta sig från The Void är hon har en sling ring som någon variant av antingen någon annan trollkar eller Dr. Strange, det framgår inte riktigt vem det är. Nej, det låter lite som att hon skulle knäppa Strange på fingrarna lite för att hon är så kraftfull. Typ. Det tror jag hon hade. Det var, ja, det tror jag alltså, absolut. Med tanke på det lilla hon visade där. Liksom. Men i alla fall, någon variant av Dr. Strange eller liknande har varit där och lämnat en sling ring. Eller blivit förmodligen mördad brutalt och fått den stulen för sig. Men den är där, så hon har den makten. Och hon har ju också liknande krafter som Charles Xavier, vilket är att hon är liksom en mind reader och mind manipulator och sådär. Så att, men hennes krafter går mer åt det fysiska hållet än vad det är mind reading som det är med Charles. Hon har ju så här inte reality altering abilities, men hon har ju telekinesis och allt det här. På en absurd nivå. Ja, men hon är inte lika kraftfull som Charles i det att hon måste röra vid dem hon tankeläser och fucka med huvudena. Bokstavligt talat gräver i din hjärna efter information. Med sina händer liksom. Yep. Men i övrigt så kan hon så här... Ja, hon gör det med Johnny Storm, vi kan säga det nu. Han blir flådd levande på en millisekund. Ja, hon tar bort hans hud. Ja. Bara så. Bara direkt. Ja. Och så trillar han ihop som en hög av ben och kött. Jag var inte beredd på det. Nej, det var rätt grafiskt. Det var väldigt grafiskt. Det var, som sagt, de nyttjade detta med R väldigt, väldigt ofta ändå. Men verkligen. Så det var lite absurt. Ja. Men i alla fall så storyn är, de måste stoppa henne samtidigt som de behöver hennes hjälp för att ta sig till universumet för att stoppa den här TV-killen som ska föra Deadpools universum. Och så vill de då också installera Wolverine som en ny Logan. Som en ny Wolverine i det universumet för att det inte ska förintas. Så de inte behöver pruna dem överhuvudtaget. Han tror ju att Wolverine är det enda ankar. Yeah. Eller precis. Den enda ankaridentiteten som kan stoppa hans universum från att dö. Yeah. Men,
Så de hittar lite andra hjältar där i The Void som är The Resistance. Och ja, de lyckas med det de ska göra helt enkelt. Yeah. De tar sig, jag vill säga lycka halvlyckas. Hon hänger med och försöker göra sin plan. De tar sig tillbaka, Norma. Men de öppnar också dörren för henne. Ja, yeah. Yeah. Och sen löser de det. Det är storyn. Japp. Yep. Precis. Japp. Yep. Korta dagar är det storyn definitivt. Ja. Och nu kan vi liksom då, när vi har strukturen, faktiskt recensera det här. Vad fan tycker vi liksom? McClunkey! Du hade lite synpunkter. Jag är intresserad av att veta vad det är, för kan hjälpa dig att inte ha dem. Ja, men det var det här med simpliciteten alltså. De fyller det med så jävla mycket. Jag älskar ju skämten i filmen överlag. Ja. Jag är liksom så här, ska man kunna ge en sån simpel film en 8 av 5, 9 liksom? Ja. Så det är lite den förvirringen jag har över det hela. För att överlag, alla faktiskt är den sjukt vackra. Ja. Interplayet mellan Deadpool och Wolverine är fantastiskt. Ja, verkligen. Ondskefullheten som visas med varför de har stängt undan Nova är också insane. Och alltså, när det kommer till, man brukar alltid så här bedöma superhero eller supervillains i filmer. Liksom. Och det här tyckte jag var en riktigt bra supervillain. Jag gillar den som fan. Grejen är den också att jag tycker det är bra introducerat med TVA, att det är så här, supervillain kan vara korruptionen på TVA. Ja. Och sen visade det sig att det är ingenting. Nej, det är precis. Jämfört med vad som faktiskt skulle kunna hända. Ja. Och han vill egentligen bara göra sitt jobb han redan har, men snabbare. Han vill så ju klättra på stegen Han är karriärist som, ja precis. För sen när han kommer till kritan så vill han ju stoppa Cassandra, så han är ju inte helt fucked. Nej. Han vill ju rädda sig själv i det läget. Ja, precis. Han har i alla fall självbevarelsedrift. Lite så. Och om universum förintas har han inget jobb. Så och han själv förintas. Stegen att, försvinner liksom. Precis. Så att han är ju väldigt mån om det. Yep. Men det var storymässigt. Det var din enda. Var det någonting liksom, någon cameo som sagt, kändes konstigt eller liksom någonting? Nej, de har ju hittat egentligen alla karaktärer med rätt skådisar och allting. Det är ju bara Gambit som möjligtvis liksom så. Kommer han faktiskt vara med nu? Kommer de förmodligen hitta någon liknande? Förmodligen inte den skådisen. Gambit kommer vara med, men anledningen till den cameon, det är väl originalbiten med att han faktiskt skulle spela. Ja, och alltså det är inte bara det att det var snack om att han skulle vara Gambit. Alltså han var confirmed och de hade annonsat, de hade liksom han var Gambit. Det var verkligen precis innan de skulle börja spela in. Och det här hände typ 3 gånger. Alltså han försökte göra en Gambit-film i typ 7-10 år. Yeah. Och han var confirmed, de hade manus, de hade director, de hade allting. Men det liksom lyfte aldrig, det blev aldrig något. Så att, och det är därför i filmen, när de här andra superhjältarna de hittar, de går igenom lite så här, ja men jag har haft mina äventyr, sen blev jag pruned, det är därför de är där. Liksom. Så deras universum har förgörts eller ska förgöras, de har blivit pruned. Och de alla refererar till vad som har varit och att de hamnat där i The Void. Men en Gambit bara, maybe I was born here, I don't know. Och det är för att han är ju bokstavligt talat skapad, för i och med att han aldrig officiellt hade en film. Det är första gången han är i en film, så han är skapad för den här filmen. Så han har bara existerat officiellt på film i The Void. I The Void. Så han är från The Void. Ja, och det är massa sådana saker som genom... Alltså hela filmen har det. Det här, för det är ju också en sån sak, prata med publiken. Det är väldigt smarta sådana grejer liksom, hela tiden. Där det är liksom en grej i filmen och en grej i verkligheten samtidigt. Yep. För det säger ju Blade också. Ja. Att han är den enda Blade. Ja. De kommer aldrig byta Blade. Nej. Han är Blade. Jag glömmer att det har varit en TV-Blade. Ja, det är därför dock inte sett, men där är en TV-serie. Det finns Blade. TV-serier också. Men filmmässigt i alla fall. Precis. Och han, det är så roligt för... Mahershala Ali som ska spela Blade i de nya Blade-filmerna. Ja, just det. Ja. Det annonsades 2019 att de skulle göra de filmerna. Mm. Och det är också en roligt skämt här, för liksom, då är piken här mot Marvel och Disney. Vad fan håller ni på med? Mm. För, så här, han är den enda Blade. Ja, han kanske faktiskt kommer att vara det. Ja, men precis. För att ni kommer inte få alla tummen ur och göra den här filmen. Ni pratade om i 5 år. Nu är det för sent. Ja. Nu har vi Blade igen. Ja. Ja. Kanske. Det är det med multivers. Vi vet ju inte. Nej, det är det med multivers. De kan ju tänka sig så de gjorde med Logan. Eller med Wolverine. Så, Där är ju en liten blink and you'll miss it-kommentar i slutet av filmen.
När de har räddat hela världen och då frågar liksom Deadpool TV, vi har lite polare i The Void, kan ni liksom återställa några av dem eller få in dem i det här universumet så att vi liksom, de inte behöver dö, de behöver hjälp till med det här. Yep, yep. Och vi får nu klara oss och Wolverine blir också skonad, han får ju stanna i det felaktiga universumet. Ja, ja, precis. Och funkar som anchor. Det är väl, jag antar, till båda. Som är anchors. Ja. De bokstavligt talat förankrade universum. Jo, det gjorde jag, fast ja, det kan man väl säga. De motverkade i alla fall hennes plan. Jag tror det är en djupare sak här i storylinen egentligen. Från början räknas han inte som en anchor being, Wolverine. Nej. För han är för olik den Wolverine som har dött i, alltså Logan då. Och i hans arc är att han är, tycker jättesyn om sig själv. Han är jättedeppig för att han har hänt. I hans universum dödades alla X-Men av människor. Och sen gick han på en killing spree där han dödade både bra och dåliga människor. Så han har liksom, han har fått skam över sig själv och X-Men. Yeah. Folk hatar X-Men nu också för att han har liksom sunkat ner deras rykte liksom. Men han lär sig att leva med det och blir en hjälte igen. Och det är när han blir en hjälte igen som jag tror universum då tycker att nu kan du få vara en anchor being. Ja, för nu är liksom, han nu är du den värdig, faktiska liksom. Loganen igen. Precis, nu eller som du, det universumet har sett som Logan. Ja, för det var ju också det som hände Logan i Logan-filmen. Han hade slutat, han var deppig, han ville inte vara med längre. Ja, nej. Och så blev han övertygad yeah. av samma tjej som i den här filmen. Och det är också en cameo, X-23. Ja, precis. Laura, som är en kvinnlig klon av Wolverine. Och man kan säga henne lite som hans dotter. Ja. Är med, och det är samma skådis från Logan-filmen. Och det tycker jag är... Det var en av de bästa grejerna i hela filmen, tyckte jag, att hon var med. Och man fick se henne kick ass. Ja, alltså Logan är ju mycket mer så här, spring och göm dig. Fly. Ja. Och det är lite faktiskt... Men nu har hon fått vara där i The Void och kan slåss. Hon är mer realiserad som superhjälte. Yep. Hon går ju löst totalt. Och det, så är det bara en kvar där, och det är Elektra. Ja. Som vi också fick... Vet du varför de har Elektra i filmen? Det skulle vara Daredevil. Men, hon är från samma film och hade en egen film också. Okay. Jag tror till och med den finns en uppföljare. Nej, det var en director's cut av den. Men hon är Daredevils love interest i den gamla Daredevil-filmen från tidigt 2000-tal med Ben Affleck som Daredevil. Yep. Men han hade inte tid, eller pallade inte, eller ville inte, eller av någon anledning ville inte blanda i sig. Så de tog Elektra, och hon är ju villig. Ja, och det var inget fel där. Precis. Vad är det, Jennifer Garner? Tror jag hon heter, som spelar Elektra. Ja. Och jag tyckte hon gjorde, alltså, säger man vad vill om den gamla Deadpool-filmen, eller Daredevil-filmen. Ja. Och sen den jättedåliga Elektra-filmen. Jag tyckte hon gjorde en jättebra insats i den här filmen. I den här filmen gjorde hon jättebra liksom, från sig. Det kanske påvisar lite att det inte var skådisen, utan att det var... Ja. Precis, samma sak med Blade. Blade Trinity, den sista Blade-filmen, är en av de sämsta jävla superhjältfilmerna som någonsin har gjorts. Ja, det är ett jävla ihopkok det alltså. Ja, så han fick också lite upprättelse nu, för han fick vara med och vara bra i en bra film. Yep. Och det är också en rätt rolig sak, där var en metakommentar, apropå det här med kommentarer som funkar både i och utanför filmen. Ja, ja. Wesley Snipe, som spelar Blade, hatar Ryan Reynolds. Och de kunde inte jobba tillsammans. För Ryan Reynolds är ju med i Blade-filmerna. Det glömmer man bort. Ja, just det. Så de har jobbat på Blade för 25 år sedan liksom. Och de kom inte alls överens. Och det är en klassisk sak att Wesley Snipe på den tiden var han väldigt svår att jobba med. Många tyckte han var ett as liksom. Yeah, yeah. Och sen är ju Ryan Reynolds liksom fick käften. Han kan inte låta bli peta på björnen. Liksom. Så att jag kan förstå att de två personligheterna, alltså de riktiga människorna, inte alls kommer överens. Det, så får det vara, det är lugnt. Ja, ja. Men i filmen är det en kommentar att you never liked me, eller något sånt här. Ja. Liksom. Och det stämmer både, liksom Blade hatar Deadpool, tycker han är irriterande jävel, och då Wesley Snipe gillar inte Ryan Reynolds. Men ändå gick han med på det, och det tycker jag... Det är skitfint att de så här begavt stridsyxan och att han fick vara med i filmen. Ja, det är fruktansvärt skönt för fans också. Ja. Alltså överlag. För det, vi ville ju ha Blade som Blade. Även om filmerna inte var jättefenomenala. Så alltså, Blade, det är en cool karaktär. Liksom. Det var ändå ett fenomen när den kom. Jag tycker ändå ett av två är helt okej. Tvåan minns jag inte riktigt.
Det enda jag minns i ettan var att CGI-en i slutstriden var fruktansvärd, men den gjordes också 1900 frösjäl. Liksom, så att det är inte ja, så... det var ju Blodguden. Ja. Som var två av dem, inte jag tänker fel. Trean är väl Dracula? Ja, någon ung Dracula-kille. Ja, han... Ja. Några tusen år de gammal. De slåss i något jävla valv i en cirkel, typ. Och... Skit. Skitsamma, det är en annan film, det är inte den vi pratar om. Just jag glömde säga också då Gambit, det är då Channing Tatum som jag glömde säga att det var han. Du vet, när vi hade sett filmen så sa jag det är han från de strippfilmerna, Magic Mike. Det finns typ fyra filmer. Det är Magic Mike. Det är Magic Mike. Yeah, så, yeah, okay. Så han är ju så här ett gammalt snyggo som sen har börjat göra komedier. Han gör romantisk komedier och vanliga komedier. Han är med i 21 Jump Street och 22 Jump Street. Yep. Med, shit, nu har jag samma hjärnsläpp som jag hade när jag hade sett filmen. Han som Seth Rogen alltid jobbar med. Han har nog ingen hjälp för mig, tyvärr. Du har sett Wolf of Wall Street. Ja, yeah, men den tjocka kompisen till Leos karaktär. Jag måste bara... Vi googlar den här lite snabbt. Men jag måste veta. Ja, yeah, ja. Yeah. Jonah Hill. Jonah Hill. Och han är inte fet längre, han var det på den nej, tiden. Nej, nej. Men han, och han är en väldigt seriös skådespelare också och gjort jättemycket drama och även är bakom kameran en del. Yep. Så det är ju fett. Jag har gått framåt. Men i alla fall, just det, han är med i 21 Jump Street som även då Channing Tatum med. Länken bakom. Ja, precis. Där, så, och tillbaka till Deadpool. Ja, tillbaka till Deadpool. Ja, vad var vi? McClunkey! Vill vi säga att recensionen är klar och vi ska ge den ett litet betyg? Nej, eller vi försöka... men vi kan ta och sådär, prata lite cameos då, för vi har ju rört på det. Vi har nämnt cameos, men nu är det verkligen vilka vi blev mest förvånade över eller liksom topp tre var liksom. Så vi kan köra till varannan så att jag tar någon av dina och vissa. Nej, men det, vi har säkert några olika. Vill du börja? Alltså jag gillar ju Fantastic Four. Ja. Så det är lite kul att de är med honom överlag, både som skådis men också för de, jag tror de har CGI-at honom till att vara liten. Ja, jag är lite tanigare. Ja, det ser nästan så. Jag vet inte, yngre kanske också. Ja, men lite jag vet han inte. Är ganska mycket yngre. Ja, men sen han är rätt ung fortfarande, Chris Evans, så det kanske inte krävs så mycket för att han ska, men ja, lite tanigare. Och där är också en fake-out. De spelar i filmen som att det är Captain America först. Ja, ja, ja. Och sen bara, det är till och med en liten ljudreferens till Captain Americas theme. Liksom. Mm. Och sen bara, nej, flame on! Och sen får han spö av Pyro. Yep. Som också är samma skådis som från X-Men-universumet. Vissa har de bytat skådespelarna på, men vissa är samma. Ja, de kunde göra det lite enklare med typ Toad. Men Toad är samma skådis. Är det samma? För jag tyckte jag såg väldigt likt ut. Var inte säker, men det är samma. Det är samma, men då så. Och jag tyckte han som då spelar Juggernaut i den här. Mm, han är rätt det. Lik Vinnie Jones. Faktiskt. Så jag, det var så här väldigt snabbt. Okej, det är inte Vinnie Jones, men jag skiter i. Alltså det, så här, det gör inget, det liksom. Funkar. Det är liksom, det tog 2 sekunder att vänja mig. Vet att det inte var Vinnie Jones. Ja, nej, för de har verkligen hittat jättemånga. Och sen är det många bakgrunds-X-Men-karaktärer som de har bytat lite skålsar på. Ja, där är någon tjej som ska vara hon med Brotherhood of Mutants i typ X-Men 2 eller 3. Men där är massa liksom, alltså i det supervillan-laget som är då de Cassandra Novas henchmen. Kan man säga, där är ju jättemånga cameos som är så här, sjukt många cameos som är verkligen man måste verkligen göra stillbilder för att se alla. Ja, för jag är lite så nyfiken. Jag fastnade direkt på... Jag antar att det är Nightcrawler han ska vara. Han är röda? Ja. Yeah. Nej, det är det inte. För jag tänker så här. Det första jag tänkte var Mephisto, tänkte jag. Han är Nightcrawlers... Jag tror det är Nightcrawlers bror eller far. Okej. Jag för mig att Nightcrawler... Det här beror på lite vilken serietidning man kollar. För de retconar och sånt. Yeah, liksom. Yeah, men yeah. En version av Nightcrawler... är Mystik och Azazels, den här röda djävulskillen, deras son. Och det är han. Och han är med i Brotherhood of Mutants i typ First Class, eller något sånt. Eller det heter inte Brotherhood, det är Hellfire Society. Ja, för jag tänker också så här, Mephisto, är det DC eller är det Marvel?
Vad fan inte. Men det är Marvel. Det är Marvel. För hade det varit Mephisto så hade det ju, alltså, han är absurt stark. Och han ser bara ut som djävulen, men han är bara mutant. Han är bara mutant. Ja, han är bara mutant. Ja. Nej, men då är det liksom. Och där tror jag de har samma skådis, lite osäker. Och sen, där är en gammal bov från en gammal Punisher-film. Så en kille, en stor fet kille med randig, rödvit randig tröja. Det är en Punisher-karaktär. Och där är en massa sådana här jättesmå som är med filmer från liksom 30-40 år sedan också. Så de har verkligen hämtat från jättelänge, långt tillbaka, mycket från X-Men-universumet. Framförallt från X-Men-universumet. Yeah. Men även liksom Fox Properties. Mm. Man kan säga att hela den här filmen existerar ju också som en send-off till The Fox Marvel Universe av X-Men-filmer. Yeah. Det är liksom en vi köpte upp där, hej då, far åt helvete. Det, fast det, de har det liksom som sidolinje hela filmen. Yeah. De hittar ett begravet 20th Century Fox. Men så din första var... Alltså, snackar vi topp? Chris Evans. Snackar vi topp eller snackar vi bara... Nej, men så här, som du tyckte, som du blev mest förvånad av egentligen. Så här, vilka tänkte du inte skulle vara med? För du har väl säkert tänkt lite på vad som kommer innan du sa den. Ja, nej, men det är ju Fantastic Four, Elektra och Gambit. Ja. Ja, för jag kände ju att Blade skulle vara med. Det kände du? Det var så här... Okej, för det var rätt roligt, för det är många som recenserat den hade det som en av sina topp, för att de hade ingen aning om det. Det kom verkligen från ingenstans. Men du klockade den redan innan att den skulle vara med. Alltså det är ju typ nu, eller aldrig. Alltså visst, de kan göra en film av det så att säga, men alltså det kändes som att det behövdes... För det var den är med på min lista i mest förvånad att jag såg liksom. Ja, då har vi inte så många som vi delar i alla fall. Nej, det är jättebra. Då hade jag var inte alls med på att Elektra skulle vara med heller. Nej. Men det är inte en så stor karaktär för mig. Så att, nej, men det hade det varit Daredevil så. Ja, och det har hintats jättemycket att Chris Evans skulle vara med. Som, han har ju sagt i åratal att han vill inte komma tillbaka som Captain America, men som Johnny Storm jättegärna, så han har öppet sagt att han vill vara med. Så att den var jag inte alls förvånad över. Det är typ motsatsen till Captain America. Jag kan nog säga att jag sa Blade och alltså Laura X-23, den blev jag väldigt förvånad över. Och tyckte det var något av det bästa i filmen att hon överhuvudtaget var med. Jag tycker hon gör den rollen så jävla bra nämligen. Hon, ja, det gör hon. Är absolut. Någon, alltså, man kan säga att hon och Hugh Jackman, det är nog de bästa skådisarna, alltså rent tekniskt i den här filmen. Ja. Hon har en talang så in i helvete. Så himla mycket känslor. Och också då Wolverine, så jävla mycket acting han gör i den här filmen. Jävla mycket acting. Jo, men det är också det. De nämner ju det. Ännu en gång de pratar med publiken att de hotar med att han ska göra en Broadway-show utan att värma upp. Ja, precis. Och det är också liksom, det är ju rätt roligt. Hugh Jackman är ju typ bara musikalartist egentligen. Ja. Och så är det Wolverine. Och så är det Wolverine. Så han har det minst manliga i världen och det mest manliga i världen är han. Mm-hmm. Och han är från Australien. Yep. Vilket också är roligt i sammanhanget. Ja, men det var också en sån extra sideball att den första Wolverine var ju australiensk. Så han hade kunnat bibehålla sin dialekt. Ja. Och sen så ville de ha honom amerikan, då fick han gå över till engelska. Ja. Eller till amerikansk. Och när du menar den första Wolverine, menar du i den filmen som kom i slutet av 80-talet? Tecknade. För Wolverine har alltid varit kanadensare. Men voice actorn som gör Wolverine i den grejen som... de gör innan X-Men The Animated Series, han är australienare och använder sig riktiga dialekt av någon jävla anledning. Ja, yeah. Men det skulle varit han som hängde med liksom. Yeah. Men det, nej, ja, nej. Ja, så där är liksom en meta-kommentar på det kan en man säga. En meta-kommentar. Men ja, nej. Mm. Ja, nej. Och sen min tredje då, Gambit. Den hade också för... Den var, i och med att det är ju inte en cameo på det sättet egentligen. Han har aldrig varit Gambit. Nej, alltså och, de materialiserar honom. Han kommer från ingenstans. Precis. Och jag tyckte det var så extra roligt för att jag kan hela storyn bakom. Liksom. Yeah, så det var verkligen, åh shit, de gjorde det, de var med han. Han fick äntligen spela Gambit. Gudarna skapade honom. Ja, men verkligen. Jag tycker vi kan väva in det här i spoiler-recensionen fortfarande, för jag vill säga mer. Yeah. Fighting-scenen som, alltså när de då ska
övertyga Cassandra Nova om att hjälpa dem tillbaka till det TVA. Liksom. Raidar fortet. När de raidar fortet tyckte jag var fenomenal. Liksom riktigt bra för, och just, just Gambit och X-23, att se hur Gambits krafter fungerar i live action och inte den där gamla dåliga från X-Men Origins där är en dålig version av Gambit och där han använder sina krafter väldigt konstigt och osnyggt, så tyckte jag de gjorde en väldigt bra live action representation av hans krafter. Sen kan man ju använda dem mer eller mindre kraftfullt. Nu var han ju som karaktär tänkt att understöda och vara liksom en distraktion medan de sticker in till Cassandra. Så det är inte läge att spränga stället. Han hade ju kunnat bara ta på en del av Ant-Man-kroppen och spränga hela jävla stället. Men det är inte därför de är där. Nej, det är inte liksom. Han visar ju ganska tydligt också att allting han rör bara exploderar. Han börjar ju sådär med korten och hans stav och sådär helt plötsligt så en bit in i fight så bara nuddar han folk och liksom får dem explodera. Och det är ju väldigt snyggt att de visar att det kan han också göra. Ja, men det är verkligen så här, introduktionen av Gambit, hur kraftfull han är. Och lite hur han är som person också. Och franska biten som man kanske inte riktigt är med på när man ser honom första gången. Tyckte det var asnyggt också när X-23 skär av The Juggernauts hälscener. Det var väldigt så här snyggt. Det är så ont för filmen liksom, han faller av, det är inte bara hälscenerna. Nej, det är hela fötterna på honom. Liksom hälen. Den kopplar på fötterna helt så han välter framåt liksom. För han behöver hans hjälm. Ja, en sak i filmen, jag ska inte säga att jag tyckte det var tråkigt, jag tyckte det var bra, men det kändes lite så här. Ni har bara det här med i filmen för att det ska vara fräckt. Det är hela The Deadpool Core-fighten. Den gör ingenting i filmen. Alltså den har inget syfte i filmen. Nej, det är bara... De är bara en distraktion. Det är en väldigt bra odödlig armé. Förutom för sen kommer de Mr. överens Nice på slutet. Där kommer Peter Pool liksom, och sen är det bra. Så de var bara där för att vara där. Och det är en sån story-del som jag tyckte kanske var lite hattig. För annars tycker jag, du vet, en stor risk i den här filmen, för i och med att den är så cameo-heavy, är att cameos är där för cameos skull och inte har en del i storyn. Och en plats att, en roll att uppfylla, någonting att göra. Att bara säga, där är den, där är den, och det kunde lätt bli så. Och alla cameos och karaktärer som är med från andra tidigare filmer tycker jag inte är det. Jag tycker de är väldigt bra. De känns bra. Liksom, absolut, de är på plats, det är lagom mycket, de förklaras lagom väl. Vissa saker förklaras inte alls, men de är där bara för att vi nördar ska ha något att leta efter. Liksom, och sådär. Men just The Deadpool Core, de nämner det tidigare filmen att den existerar i förbifarten, bara för att kunna göra den scenen på slutet, och den har inget syfte. Jo, det var ett syfte. Det är för att han ska döda Nicepool och ta hans pistoler. Men det hade han ju inte behövt för att utföra resten av filmen. Och hans hund. Ja, hans hund. Nej, men alltså, överlag, det jag kan tänka mig så här, och det är väldigt farfetched egentligen, men det är typ, han hade ju kunnat åkalla The Deadpool Wave i någonting större slag. Men ja, men precis. Använda här, dem i slutet eller så här, jag vet inte. Där var också jättemycket cameos i den. Där är en Deadpool som är utklädd till The Greatest Showman. En karaktär som Hugh Jackman har gjort i en musikal. Bara sådana saker, jättemycket sådana roliga saker. Det är en cowboy Deadpool som spelas av Owen Wilson, tror jag det är, som gör hans röst. Och där är massa sådana roliga saker. Där är Ladypool som spelas av, jag har glömt hennes förnamn, men Lively. Det är alltså Ryan Reynolds riktiga fru. Som är Ladypool. Eller Lady Deadpool. Makes sense. Och hans barn är med i den också. Både Babys Deadpoolen och Deadpoolen som är liksom en, jag ska föreställa vara en 7-åring, 10-åring. Ja, något sånt. Kidpool. Ja, Kidpool. Deras dotter som spelar den. Som hela familjen till jobbet. Ja, men han har verkligen, i den scenen, och det kanske är syftet med scenen, bara för att han såhär, hela min familj ska få betalt för den här filmen. Ja, let's liksom, go. Så ja. Jävla bra, för det är liksom hans hjärtebarn. Jag har någonting om att han pitchade typ 15 olika pitches till Kevin Feige innan de bara, okej, vi har en Deadpool-film. Bara för att du fixar det. Ja, nej, men för det, och de
de får ju sin lilla sekund också. Insomma eller säga någonting liksom. Yeah. Till och med bebisen. Yeah. Och sen, jag nämnde innan när vi gjorde utan spoilers att det var... Det är ju inte svag, men simpel story. Men en sak som hade tagit den från en 8 till en 9-10 för mig, eller vad man, eller liksom höjt det ett steg, jag vill inte avslöja vårt betyg än, men höjt det ett steg för mig var om, för han Wolverine pratar mycket, eller inte så mycket, men när han väl gör det, när det kommer fram så är det liksom att han, det jag nämnde innan, liksom, att han hade supit sig full, inte varit på plats när hela Dexman blev mördad av människor. Och sen hade han tappat och mördat massa människor. Det är liksom hans grej. Jag tyckte de kunde byggt ut det mer i filmen. För de berättar att det hänt. De visar ingenting. Nej, det är inga flashbacks eller någonting där. Liksom 3 minuter till att liksom, ha med mer av det. Ja. Så hade jag varit väldigt nöjd med den biten. Ja, men bara lägga till, alltså för det känns inte som att han har slagits på ett ganska bra tag när han sitter i baren där. Liksom. Så första gången han ser blod igen kunde ju ha varit ett flashback moment. Bara liksom, liksom bara någonting. Eller när hon, Cassandra, är i hans hjärna och rotar. Att istället för att han är vid den här, flash därifrån, istället för att han står vid ett staket och är deppig, så... kanske de går igenom lite hans tidslinje lite snabbt, bara så här, detta har hänt, det är därför det är fakt. Så hade jag varit jättenöjd med det. Hade de ju lätt fått fast på tidsmässigt så var det lugnt. Liksom. Jag känner att vi kan prata i 50 000 timmar om den här filmen. Det kan vi, man hade verkligen kunnat göra en sån här scen för scen, alla cameos guy. Men det hade tagit för evigt. Ja. Så jag kan väl säga att som Deadpool-film, vi går in på betyg nu alltså. McClunkey. Jag skulle säga att det här är den bästa Deadpool-filmen. Ja. Den balanserar att vara en Deadpool- och Wolverine-film väldigt väl. Det är och den... Ja, många har sagt att de... Eller jag har inte hört någon som faktiskt sagt att de blir besvikna på en viss grej. Men jag har hört många spekulera i att det här skulle folk kunna bli besvikna. Att den inte har så himla mycket med Marvel-universum att göra i övrigt. De använder TVA som mekanism för att få filmen att fungera. Mm. Men det är inte så mycket annat. Det är liksom inga andra Marvel-superhjältar från MCU med i filmen. Jo, där är väl... de tittar på skärmar lite grann. Och så får man se. Så knyter de in det. Men det hade ju spekulerats innan om att han skulle hamna i Marvel-universumet till slut. Liksom. Och det gör han inte, men nu har han verktyg för att hoppa universum. För han har en sån här, jag vet inte vad de heter, någonting pad som TVA använder för att åka mellan universum. Han har en sån. Han snor den på slutet, säger man lite så här, då har jag den. Mm-hmm. Så han kan hoppa universum när han vill. Och nu har han mer förståelse och känner till mer, liksom, vet om det TVA och allt det här. Liksom. Så att han är ju välkommen in. Så de kommer säkert, han kommer säkert vara med i, jag vill till exempel Secret Wars, kommer han säkert vara med i Avengers 6 eller vad det är. Men det är väldigt mycket, för det är också, det är både introduktion och inte introduktion, för saker som är The Void är liksom lite Schrodinger's cat. Ja. Så, men precis. Vad sen kommer ut därifrån. Ja, för saker därifrån kan också vara där från senare eller tidigare i tidslinjen. Exakt. Så det är därför Laura är där, hon är ju egentligen från Deadpool-universumet. Hon har blivit ditskickad i framtiden. Mm-hmm. Så där är egentligen en yngre version av henne förmodligen i Deadpools universum. Yep. Och om det inte händer ungefär samtidigt, för hon är väl, jag vet inte, det har gått 5 år, är hon 5 år äldre? Jag vet inte. Högst såklart. Högst såklart. Hon är väl typ 11-12. Kommer föreställa vara, eller för typ 14 kanske. Jag menar, jag vill säga pre-teen. Ja, nej, men mitten av tonåren någonstans. 12-14. Ja, där någonstans. Så nu kanske hon är runt 20. Något sånt. Och det funkar i tidslinjen och sådär. Men... Nej, men det är som du säger, det är mer av en introduktion av X-Men än vad det är någonting med MCU att göra. Jag skulle säga, för mig är detta en nia, hade storyn varit mindre än en bara basstory och det hade varit lite mer fleshed out, är den 10 för mig. För det är en Deadpool-film, det är inte Avengers, det är inte... Nej, alltså, det är... Så, den lyckas ju extremt väl med det den försöker göra. Ja, och det är egentligen så man måste betygsätta. Liksom. Sen borde det ju bara... Det är komedi liksom. Ja, och grejen är den att bara det att de faktiskt satte R och gjorde Deadpool hela vägen ut höjer också betyget för mig. Så alltså, jag håller ju med.
Det är definitivt en nya om det här, storyn hade varit bättre. Om det inte bara varit ett rent skal liksom, yeah. Med MacGuffin i mitten. Så du sätter det på en 8, hade varit en 9 och jag sätter på 9, hade varit en 10, eller? Nej, jag säger det, jag sätter den på en 9. Yeah. För det är liksom för du sa 8,5 där innan, så du kanske... Yeah, nej, 8,5-9 yeah. sa jag. Men det är det här med... Ja, gött, jag tror du skulle ha mer problem med filmen. Nej, men för, rakt upp och ner, det var det där med om jag faktiskt tar den faktiskt jättepositiva biten som yeah. är den absolut större delen och bara ignorerar yeah. lite, inte tänker så mycket på den simplistiska storyn. Ja. Yeah. Så är det bara som du säger, det är typ 3 minuter som saknas kanske, yeah. men resten är du bygger karaktärer, yeah. du får en absurd mängd cameos, yeah. du får lite allmänna förklaringar, Gambit, du får lite metagaming, den är liksom allt i allo, yeah. mer eller mindre perfekt. Jag tycker också att man kan skita i Dogpool, det gjorde inte så mycket för mig. Yeah, nej, alltså... men jag förstår att det är exalterande och det är en karaktär från tidningarna, och jo, liksom så här, och... men det gav mig ingenting. Interplayen mellan Deadpool. Ja. Och det känns väldigt Deadpool. Det är ju väldigt Deadpool. Ta fram mer i honom, ja, tycker jag. Så jag tyckte ändå det var... Men kanske skulle tonat ner lite. Det kanske var lite mycket. Det var aggressivt. Ja. Det var det ju. Det var ju samma när de hittade Nicepool. Ja. Att det blev liksom direkt aggressivt mot honom också. Liksom. Bocken när Nicepool inte har odöd. Ja, nej, men lite så man bara, men va? Hur har han klarat sig så här länge? Ja, lite så va? Jag antar att det är ungefär samma grejer. Ja, jag tror det. Jag trodde de andra dog. Ja. På grund av ja, det. Okej, okay, jag tänkte ändå, det här är helt onödigt. De kommer ju över det. Jag tänkte också det, bara så här, men kommer de inte... Jag sa, när den scenen hände, alltså hela fighting-scenen med typ 1000 Deadpools. Mm-hmm. Eller de kanske är 20 stycken, jag vet inte. Ja, 2050. Ja, jag tänkte först under tiden den liksom utspelade sig, tänkte jag bara, de kan ju ha olika kraftfulla generativa krafter. Ja. Och därför så här, ja, men de kanske ligger i 10 minuter och då kan resten av filmen bli klar. Och sen ser man att de har överlevt på slutet, men de reser sig direkt. Ja, allihopa ställer sig mer under samtidigt. Ja. Så ja, nej. Precis. Men nej, alltså absolut. Nya får jag definitivt säga. Nya är det officiella Månads McClunky-betyget. Den är sjukt bra. Och det här med betyget, och det för oss in på nästa del av huvudämnet, är anledningen kanske till att vi tycker den är så bra som den är, kan också vara de låga förväntningarna man har på Marvel nu. Och att det var rätt mycket som stod på spel med den här filmen. Marvel-filmerna de senaste åren har inte varit 8, 9 och 10 som de brukar vara, nej, utan de har varit 6 och 7 år. Ja, ja, ja. Med några undantag. Där har varit några guldkorn såklart som varit riktigt bra och någon serie som varit riktigt bra. Sådär. Men den generella kvaliteten har sjunkit något. Mm. Så många har ju varit oroliga. Liksom. Och, så här, och detta är den enda Marvel-filmen vi får i år. Ja, och de har bytt vd på Disney och vi har liksom fått höra i åratal att nu ska vi vända det. Men så är det mycket som kommit ut som varit producerat innan de skulle vända det, som ändå kommit ut för att det har varit pandemiproblem och sånt här. Så nu var det här var en av de första propertiesen som har gjorts efter pandemin och är med den nya policyn. Jag kände lite att första scenen där TVA skickar x antal olika soldater, jag vet inte vad de... Agenter är det de kallas. Och de liksom går Mortal Kombat on all their asses. Ja. Med Wolverines lik. Jag kände också där strong start. Ja, det var liksom så. Där var jag jättemycket lugnare än vad jag var när jag kom in. Det kunde ju ändå gått till resten av filmen. Ja, absolut. Alltså, men de lite... höll det på den nivån hela filmen och det gillade jag liksom. Ja, för jag var lite rädd när de gick tillbaka och hade intervjun med Happy. Tänkte jag, blir det en sån film så blir det jättejobbigt. Men det var verkligen, de lugnade mig ganska hårt när den scenen kom och de liksom gick fullt ut Mortal Kombat. Liksom. Rolig kuriosa där. Han dansar ju samtidigt som han dödar alla de här agenterna med Wolverines skelett. Yep, yep. Det är den dansen. Är det en synk? Jag tror det är en synk. Alltså, han har samma dans som de har i musikvideon. Yep, yep, yep. Och den låten kom ut, har jag för mig, samma år som första X-Men-filmen. Ah. Så det är en sån här... Shit. Layer upon layers. Det är det jag menar. Där ingenting i den här filmen är några misstag.
Nej. Allting är så extremt genomtänkt. Hur löjligt man än tycker det är och vilken smak man än har. Man kan tycka det här är skitfilm för att man inte har den här smaken. Men den är extremt genomarbetad och där är så jävla många lager att liksom, alltså jag kommer säkert se den 10 gånger till utan att ha hittat allt. För det är en sak du måste kolla upp eller måste veta för att uppskatta. Liksom. Så en uppskattning av sådär. Och du, en kritik till filmen, apropå det här. Det enda dåliga jag tycker med den här filmen för den är för den vanliga tittaren. Alltså de som inte är du och jag som lever för det här. Liksom. Den är kanske lite openetrerbar för folk, alltså the casual viewer. Som inte har, alltså för det är ju mycket cameos och mycket, alltså... Det är mycket det kan, metagaming, mycket ja, cameos. Så det kan ju vara lite mycket för någon som inte har koll på allt det här. För jag uppskattar ju alla de här detaljerna, det är ju halva grejen för mig. Så jag tror om du bara går på skämten som inte har med cameos att göra, inte har förklaring, inte är metaskämt, inte är for wall breaking... Utan bara gå så här på, jag vet inte om ens där är något skämt. Det är typ någonting Wolverine säger möjligtvis. Ja, men det är så här aggressivt bara. Ja. Så liksom är det så himla mycket som jag tror går över folks huvud. Och då får man ju en sämre upplevelse och mindre uppskattning av filmen. Ja, det är säkerligen en 8, en 7,5 för icke Marvel-fans. Kan det vara en 5 för vissa Marvel-fans? Alltså, den är ganska vacker ändå. Jo, så, men tekniskt. Men en film kan ju vara tekniskt välproducerad, men ändå så här falla platt. Så är det. Liksom. Det kan hända. Men det är ju bara spekulationer. Mm. Men då, Marvels räddning. Jag känner att en film gör inte en räddning. Nej. Det kan den inte göra. Fortsätter även om, det så här? Men fortsätter precis. Det här är definitivt flera steg i rätt riktning. Ja, absolut. De har återigen mitt förtroende. Som var lite gnagt på sen innan. Det är livsfarligt. Men vi gick över linjen för att förtroende eller inte bara vara neutrala. Faktiskt med denna. Så den var så pass bra. Liksom. Så att räddning, nej. Men fan vad de är på väg nu. Det är liksom, nu har de förankrat sig för att bygga upp oss. Ja, liksom. Och det de kommer då bygga upp kommer vi gå in på i nästa segment. Som är nyheterna. Oh, yes. Så vi kan ju gå över dit. Bara säga att det här var barnarnas ämne. Där vi tar och betar av en lite större sak. Och sen har vi även nyheterna som vi ska gå till senare eller nu. Senare kommer också igång just nu och filmkalendern som är andra segment. Både på om du lyssnar på hela podden Månadens McClunky eller sidopoddarna som heter Månadens segment. Och då är de här segmenten som jag precis har. Och allting finns på YouTube och där ni hittar skit att lyssna på. Eller på sig. poddar och sånt. Lyssna på podcast. Jag blir lite incoherent, jag håller på att ta fram en jingle här samtidigt. Ja, svårt att göra två saker samtidigt här. Så det är... McClunky. Då ska du vara välkommen till månadens nyheterna. Det är inte så jag brukar säga. Månadens nyheter. Precis, men det är alltså nyheterna. Det andra segmentet i månadens McClunky där vi i vanliga fall pratar lite tech news som Isak tar med sig. Mm-hmm. Men den här månaden är lite speciell för Marvel är på G och andra saker också på G, men mest Marvel för de har både typ sin största premiär någonsin med Deadpool förra veckan. Yep. Också tog de över hela Comic-Con kan man säga. De hade störst Hall Age Panel, som det så fint heter. Det är alltså den stora salen i San Diego. Som den största salen de har. Som de brukar ha när de annonsar skit. Då ska vi prata om saker från Comic-Con helt enkelt. Nyheter därifrån istället för Tech News. McClunky! Så vi börjar väl med lite Star Trek-skit från Isak. Varsågod Isak. Ja, och det var ändå ganska kort. Det var lite saker som vi redan visste. Men sen så Starfleet Academy presenterade sina skådespelare. Och kan du gå in lite på vad Starfleet Academy är för någonting? Det är en serie som handlar om akademin. Så det är lite av en tonårsdrama som de har lagt till. Som de tyckte var spännande. Jag gillar ju mest sci-fi överlag. Liksom. Men det ska vara en live action grej. Det ska vara live action. Nej, jag har inte hört talas om det här innan. Det är 2026. Ja, det är långt fram. Så det är ändå väldigt långt fram. Så de har mest introducerat, sagt hej. Ja. Liksom, det är på gång. Det är skådespelare, vi ska göra den här serien som är Starfleet Academy. Starfleet Academy. Det är i tidslinjen utspelar sig. Oh. Vet inte.
Nej, jag tror faktiskt aldrig de sa det. För det var det är lite samråd med Lord X, men inte liksom... Ja, men så. Den är ändå live action. Ja, det ska den vara, som jag förstår det. Okay. Men det märker vi. Jag tror inte ens det stod när de annonserade nu, utan de bara introducerade skådespelarna. Hade jag vetat om de var skådespelare eller inte, så kanske. Skitsamma. Och sen Lord X då, 24 oktober, säsong 5. Ja. Och sen då hade de en liten snabb blick på Strange New Worlds, säsong 3. Ja. Men då är det 2025 tyvärr, fortfarande. Så vi får vänta ett tag till på det den. Får vi. Den kommer vi nog se fram emot. Men jag ser fram emot alla de tre. Lord X är humoristiskt. Strange New World var roligt. Det var trevligt, tyckte jag, överlag. Alltså den är ju så här. Strange New World är ju deras original series, fast idag. Yeah. Alltså det är samma känsla. Ja. Yeah. Jag tycker de gör det ganska bra. Men det var allt från Star Trek. Det var allt från Star Trek. Ska jag DC eller ska du ta Marvel? Nej, men då tar jag Marvel, så kan jag göra det. Jag ska bara hitta flikarna. McClunkey! Då ska vi säga, då tar jag lite en och en här och bara nämner rubriken och lite om det. Och så kanske någon kommentar från dig på varje. Yeah. Så tar vi här. The Russos return for Avengers Doomsday and Secret War. Så här är egentligen två nyheter. Bröderna Russo, som gjorde några Captain America-filmer. Jag tror de gjorde Winter Soldier och Civil War. Civil War. Yeah. Och sen gjorde de då även Endgame och Infinity War. Yep, yep. Som är de bästa filmerna, Marvel-filmerna som finns i princip. Så de lyfte Marvel till högre höjder när de tar över rodret för sina filmer. Och har bara levererat top-notch kvalitet. Yeah. Så de är tillbaka och ska då göra filmerna Avengers 5 och 6. Och här är då den andra nyheten i det här, att de har fått nya namn. Den som tidigare hette The Kang Dynasty. Mm-hmm. Eller egentligen en av dem har bytt namn. Yeah. Nu är det klart, de skiter i Kang helt. Vi skiter i Kang. Oj. Vi ska inte använda Kang, vi ska inte göra någonting. Utan Avengers 5 kommer istället heta Avengers Doomsday. Det är Dr. Doom som introduceras nu. Och då... Kommer du ha på det? Ja. Yeah. Fett. Alltså, vi visste ju att han var på G inför Secret Wars. För att han är The Villain i den serietidningsstorylinen. Ja, vi har väl sett skådisen också. McClunkey! Här är en nyhet jag tycker faktiskt vi ska diskutera lite grann. Mm-hmm. För de annonserar också att Robert Downey Jr., som då är Iron Man, som är död i universumet, kommer tillbaka men ska spela... Och här är jag lite osäker, för den här artikeln säger Victor Von Doom, men jag vet inte om det är rätt. Jo. Jo, men så här, hear me out. Uh-huh. Så sa de Victor Von Doom på scen? Högst såklart. Precis. För det kan vara så, med multiverse and stuff, att det är en variant av Tony Stark, men någonting hände annorlunda i hans story. Så han tar manteln Dr. Doom. Och det har ingenting med vår riktiga Dr. Doom att göra, i att det är inte Victor, det är Tony Stark fortfarande. Men att han är... För de har gjort så här förr, att de byter lite namn, de slår ihop karaktärer. Och de, alltså det har de gjort förr. Och jag är försiktigt positiv. Alltså så här, är det Victor Von Doom han ska spela? Perfekt. Så tycker jag det är helt perfekt. Yeah. Han kommer göra det jättebra. Ja. Yeah. Och det är spännande hur de kommer förklara det också, för då är det ju bara en Tony Stark-variant som är Victor Von Doom helt enkelt, för han kommer ju se ut som han. Men sen det är ju en karaktär som alltid har en mask på sig, så det kommer nog inte vara så mycket att man bara ser han utan mask. Och det kommer göra the transition mycket lättare. Ja, nej, precis, för det är ju om det är en tid eller en scen, Victor Von Doom. Är det innan experimentet så kan det vara Victor Von Doom, men eftersom det är Doom... Yeah. Dr. Doom, så då måste det vara efter experimentet efter Fantastic Four. Precis. Och då behöver han aldrig ta sig masken tekniskt sett. I filmen så fusar ju till och med masken med hans ansikte. Ja, liksom. Det är ju direkt felaktigt från serietidningen. Men det gör det i filmerna, absolut. Så är det, absolut. Men de kan ju nyttja det, tänker jag, om de vill så. Liksom. Det jag kan tycka är spännande är i Secret Wars storyline från serietidningen. Det är en väldigt Spider-Man-heavy storyline. Han är typ huvudkaraktären i Secret Wars. Om det är att det är Tony Stark, eller bara att de förklarar som att här är en variant av Tony Stark, men han heter Victor Von Doom, men det är ändå en variant, alltså, för han ser ju likadan ut. Så, men de måste göra det på något sätt. Oavsett om det är Victor Von Doom eller en variant av Tony Stark, så Spindelmannen i Marvel-universumet, hans mentor är Tony Stark.
Så det kommer vara ett stort tillfälle för liksom Tom Holland som spelar Spindelmannen, och alltså det kommer bli mycket känslomässigt acting här, tror jag. För han måste förhålla sig till att hans gamla mentor nu är potentiellt the bad guy liksom. Yeah. Och där kan bli en rätt rolig dynamik med det, och hur kommer de lyckas göra det här? Jag tycker det är spännande. Det är väldigt spännande hur de ska få till det här. För jag tror det kan vara svårt. Alltså det kan bli skit. Och blir det inte skit, alltså antingen blir det här jättedåligt eller jättebra. Det finns inget mellanting här. Nej, jag tror inte heller det. Det är som du säger, om det blir storhet med interplayen mellan de två karaktärerna. För att det kan ju vara att Peter, eller liksom Spindelmannen mer eller mindre dör, för att han liksom går och bara, men det är ju min gamla mentor som gick bort. Ja. Och han släpper ner alla sina guards. Men det kan också vara att, du ser ut precis som min gamla mentor, känner du en Spindelmannen? Ja, och precis. Så liksom, kommer de göra det till en stor guy? Kommer de göra det till en liten guy? Är det en förbefart guy? Är det en jättestor del av storyn? Nej, för de kan ju bara säga, ja, nej, det är inte han, och så går vi vidare med filmen. Och liksom. Brother and Russo är ju väldigt bra på just det här att ta stories som inte bör fungera och faktiskt får dem fungera. Mm. Det är lite därför Infinity War och Endgame fungerar. Yep. Det hade varit skitsvårt att göra de filmerna om det inte var de två som gjorde dem. Ja. Så kan någon få det här att fungera, är det dem? Så är det dem. Så I'm all for it. Vilka sidor de än landar på så borde den bli bra. Och vi är alla väldigt glada att Kang inte finns längre. De kanske har med han på något hörn, jag vet inte. De får ju ändå förklara det på något sätt. Fast de var ju såhär, löst det på i Loki säsong 2. Han behövs inte längre. Eller så här, han... Jag tänker att det behövs han inte längre. Så sett. Så är det ju. McClunkey! Nästa då, nyhet. Mm. Captain America Brave New World har fått en officiell skurk. Har blivit announced av vem som spelar han. Vi har redan sett han i trailers. Det är alltså han som spelar... men gud, vad heter han? Men The Chicken Man i Breaking Bad. Alltså, han heter då Giancarlo Esposito. Ja, ja, ja. Som kycklingrestaurangerna i Breaking Bad. Ja, som säljer knark. Ja, okej. Okay. Ja. Nu sa jag, kycklingrestaurangerna klickade inte, men ja, nu vet jag precis vad du menar. Ja, han är ju maffiaboss. Han är maffiaboss, ja, men, ja, men, ja, men det är ju kycklingrestaurangerna som är det roliga. Det är hans täckmantel. Ja, ja, det gör han väldigt precis. Bra. Och det är en väldigt duktig skådespelare. Det är det, definitivt. Vi har sett han redan i trailers. Men nu har de officiellt sagt vem han spelar. Det är faktiskt han. Ja, och det är då en karaktär som heter Sidewinder. Har väldigt lite koll på den här karaktären. Jag känner igen det, men jag kan inte påstå att jag vet, det han är ledare för känner jag igen mer, men har också rätt dålig koll på. Det... Serpent Society. Ja, ja, ja. Och jag kan väldigt lite om Serpent Society, men det är han spelar i alla fall. De är med i någon animerad serie. Någon animerad Marvel-guy. De är med i... Är det Serpent Society? Jag tänker på The Incredible också. Invincible, man. Invincible. Alltså, nej, i alla fall... Incredible har säkert gjort en variant av det. Alltså, en spoof de av Serpent Society. Där också, liksom. För det var någon ormgruppering där. Ja. Jo, men det känner de jag har några ledare. Ja. Yes. Så han spelar han. I och med att jag kan väldigt lite om karaktären och Serpent Society och det där, så är jag en liksom blank slate när det kommer till den biten. Men han är en väldigt bra skådespelare. Jag är väldigt glad att han är med i Marvel. Ja, ja, ja. Skådespelaren i sig spelar nästan ingen roll vad han spelar. Yes. Han kommer vara duktig. McClunkey. Sen en annan nyhet. Thunderbolts har visat lite footage. Okay. Det har kommit lite bilder och sekvenser från filmen. Men de är mitt uppe och spelar in den filmen just nu. Yeah, så att det var i princip skådespelare sa hej, här är lite bilder. Vi ska vidare till Hollywood. Och dags, liksom, dags att jobba. Yeah, yeah. Liksom. Samma sak med Fantastic Four. Den håller på att spelas in just nu. Mm. Jag tror det är nästa Marvel-film vi får i Fantastic Four, men jag är lite osäker. Det kan vara Thunderbolts först. Eller men, de kan ändra den något men också. Ja, det är men, ganska långt fram. Nyheterna med den är att den har fått en undertitel. Mm. Och de visar också lite material från den, helt enkelt. Och de var på scen och sådär. Jag ska se vad det var för undertitel. Nu ska vi se här. Man förstår det inte! Men fan, vänta, det var någon som sa det. Jag har det i bakhuvudet. Vänta, jag har läst det någonstans. First någonting. Inte First Flight, men något i den stilen. First Flight är något annat. Det är en Lantern guy. Jag ska bara snabbt googla det här. First Steps. Ah. Så det var nästan rätt. Och jag har faktiskt läst här på Wikipedia nu att alltså enligt Wikipedia så ska Robert Downey Jr. spela Victor Von Doom, men det kan också vara en fake-out. Ja, det kan vara. Alltså det kan vara en fake-out. Så, det är ett tag kvar. Ja, det är ett tag kvar. Fantastic Four har då fått sin undertitel First Steps.
Det är den av filmerna som spelas in just nu som är längst borta, så Thunderbolts kommer tidigare. Yep, yep. Jag tror det kan vara den nästa, så att säga. Men sen, det materialet du visade var bilder på Galactus. Hur Galactus kommer se ut. Så Galactus är med i den filmen. Jag vill minnas att är det inte... Silver Surfer. Förmodligen, om de gör rätt. Han har ju... Heralds. Ja, de kan ju inte, två eller tre Heralds. Ja, de kan ju inte visa Galactus utan i alla fall någon av Heraldsen. Jag har dock fått... Det spekulerades, jag vet inte om detta var spekulerat eller confirmed, men för ett tag sedan så var det nämligt att han har en kvinnlig Herald som är en annan, en helt annan karaktär. En Silver Surfer som det förmodligen kommer att bli. Ja, okay. Men det skiter det. Det är lugnt. Vem som helst kan ju vara en Herald. Ja, ja precis. Ja, hela Silver Surfer slutar i världen Herald och blir bara Silver Surfer som egen hjälte. Liksom. Exactly. Så att någon måste ju ta över hans jobb. Så vill vi ha det Silver Surfer som hjälte kan vi inte ha han som Herald. Yep. Och det står också att det kommer inte vara en origin story i den här, utan de kommer bara vara det Fantastic Four. Färdigt. Okej. Okay. De kommer säkert förklara det på något sätt. Men det kommer inte vara den här grejen vi sett i de tidigare filmerna. Nej. Liksom, ja, de sticker till en planet och så, eller ut i rymden och så är det strålning och skit. Och så får de krafter. Vi vet! De är Fantastic Four. Precis, okay. Vi behöver inte det. Och det var allting jag hade med Marvel. Då har vi lite DC från din sida. McClunkey! Ja, vi tar lite happening från DC. Det var någon som du nämnde här också. Det var ju Creature Commandos. Precis, det är James Gunns skapelse. Ja, och det är då slutet av året som det gäller för oss. Yes. Jag vet inte exakt när det är, men slutet av året har han sagt. Hösten någon gång. Mr. Gunn. Och sen har vi Superman, 11 juli. Yeah. Och då är det då första David Cornswith. Så nya Superman. Yeah. Eller ny skådis. Ja, den var ju redan announced, så att säga. Men det är 11 juli 2025. Yeah. Så det är ändå den har fått ett datum. Ja, så vi vet inte exakt mer än så, men... Yeah. Vi har ändå som sagt spekulerat om den innan. Yes. Sen någonting som vi, även om det är snabbt, men Peacemaker säsong 2. Det vet vi och det är fantastiskt att de fortsätter med den. Yes. Supergirl, Woman of Tomorrow. Ja, det är en egen spelfilm. Ja, ja. 26 juni 2026 dock. När sa du Stålmannen-filmen skulle komma? 2025, 11 juli. Okej, så det är typ ett år efter nästan. Mm. Lite mindre än ett år efter. Yeah. Ja, men det är ju rätt lagom. Det låter bra. Mm. Och hon förtjänar en bra film. De gjorde en film som är i samma universum som de gamla Christopher Reeves-filmerna, men den var så jävla dålig. Fruktansvärd. Vi håller tummarna för det där. För det kan göra så mycket bättre på så många sätt. Och serien var ju inte jättebra heller. Alltså typ första säsongen eller två säsongerna var väl helt okej, men sen så blev den rätt kass. Kara Danvers Men det är dock bara i nya Stålmannen-serien My Adventures with Superman. Yeah. Där är Stålkvinnan, höll på att säga, Supergirl. Yeah. Väldigt bra. Yeah. Jag tycker alla Kryptonians som är med är bra. Yeah. De har lyckats ganska bra med det. Yeah. Intressant koncept också. Yeah. Sen har vi Lanterns. Lanterns, just det kan du säga lite om. För det har vi inte fått reda på så mycket sen innan. De hade typ ingenting om det heller. Det var verkligen så här, det kommer. Man bara, okej. Okay. Men har du listan vad de inte annonsar nu? Alltså, vad som inte kommer menar du? Nej, alltså, eller vad tänkte du? För där är väl en lista på saker DC har att komma med. Men det är inte som de har annonsat nu på DC Comic Con. För vi vill ju bara ha nya nyheter, inte gamla nyheter. Det är det jag fiskar efter. För Creature Commander är väl det de enda de har visat lite footage. Där kommer en trailer till exempel. Ja, annars är det bara typ Penguin, Joker, Fledu, The Batman Part 2. Ja. Och det är alla de har vi koll på sen tidigare. Ja, det jag läste om Penguin var väl de hade något announcement nu om att det ska inte vara så mycket, det ska inte vara någon superhjältar i den. Det är mer en maffia-serie. Ja, det är mer Penguin. Liksom. Ja, yeah, precis. Yeah, yeah. Det enda konkret är väl egentligen att en trailer till Creature Commandos har släppts. Ja. James Gunn gjorde ju en sån stor lista på det är det här vi ska göra. Yeah. Liksom. Så det är väl grejer därifrån då som fortfarande inte har blivit officiellt announced. Alltså de har inte hittat skådespelare, de har inget... Alltså, De är på listan, men de är inte mer än listor just nu. Liksom. Nej, för det är, de säger så här, händer inte än. Men då är vi klara med DC. Klar. Ja, vi kan ta The Rings of Power lite snabbt här då. McClunkey! Det har blivit announced, visar de footage? Ja, det var trailern. Ja, det var trailern. Just det, visar först trailern för Rings of Power säsong 2. Yep. Och där är väl nyheten, det ser inte ut att vara skit.
Garderat positiva. Garderat positiva. Ja, yeah, för det är verkligen det här. Okej, okay, det här verkar vara Lord of the Rings. Ja. Yeah. Sen vet vi inte så mycket mer, för det är fortfarande bara så två yeah. minuter eller tre minuter trailers. Jag har inte sett trailern, jag har liksom inte hunnit. Nej, men jag fick höra förra veckan, och jag tror det är någon som såg, att jag har sett trailern eller har liksom kontakter i branschen. De har spekulerat om att Tom Bombadil ska vara med i den här säsongen. Och det är ju en karaktär som de strök från filmerna. Yeah, för att han inte har så mycket med saken att göra egentligen. Han är side of side character. Ja, men verkligen. Liksom, det är väldigt märkligt, hela den passagen. Alltså, jag har läst första boken, sen pallar jag inte med. Men för det är bara en acid trip, hela den delen av boken. Jag fattar inte varför de varför vill de fokusera på Tom så fall. Och de kanske inte ska fokusera, utan bara att karaktären är med. Han kanske cameo i bakgrunden. Ja, eller bara har någon roll. Alltså, han kan vara en återkommande karaktär i serien, men han är ju ingen huvudroll. Han är ju en sidokaraktär. Liksom. Ja. Kanske hjälper dem. Det kanske är ett avsnitt som är vi behöver hjälp från Tom och Bill med det här! Och så är det liksom. Eller han. Eller kanske, MacGuffin go! Sen utspelar sig den här några tusentals år innan Sagan om ringen-filmerna. Så det kanske rätt av är en ung Tom, alltså lite origin story Tom Bombadil, precis som vi fick origin story Gandalf i förra säsongen. Så det kan vara en sån grej, att han är den nya den karaktären som vi inte riktigt vet vem det är förrän i sista avsnittet. Typ. Nej, vi får hoppas att de gör det liksom så hyfsat årmässigt de bara kan. Ja, för serier brukar ändå strukturera säsongerna likartat. Mm. Och nu blev det ju typ bekräftat i sista avsnittet att det var Gandalf. Det var liksom spekulationen hela förra säsongen. Yeah. Så nu är han mer en realiserad karaktär som kommer att vara med där det händer i serien. Ja, han, för det var ju väldigt, det var verkligen ett sidoäventyr som inte hade så mycket med någonting annat i filmen eller i serien att göra. Så nu kommer han vara mer en main character, och sen behöver de en ny som har den rollen. Vem är det här nu? Mm. Liksom. Jag kan tänka mig att Tom Bombadil uppfyller den rollen i nästa säsong. Ja, det blir lite så, who's this Pokémon? Ja. Fast who's this Tom Bombadil? Lord of the Rings character. Ja, precis. Jag kollar så jävla mycket Pokémon nu, alltså, så det är inte sant. Jag och frugan har börjat se det på morgonen och på helgarna. Jag visste inte att han var så mycket. Jag trodde jag hade sett mycket när jag var liten, men jag hade inte sett skit mycket när jag var liten. Vi försöker klämma in filmerna där de passar in i serien. Så vi har sett två filmer nu. Och vi har väl några avsnitt kvar, sen ska vi se den tredje filmen. Så det är säsong 5. Och du vet, de gör ju fortfarande de här grejerna. Yeah, så vi dör. Jag slutade säsong 9 när de bytte röstskådisar. Ja, okej. Okay, då vet vi att där är ändå en punkt man kan tappa ut om man vill. Det gick inte längre. Nej, de bytte hela teamet. Ja, det var... Men då har de ändrat lite teckningsstil också. Ja, och för de har liksom kört 9 säsonger med samma röstskådisar. Och så byter de där och man bara... Jag kanske kan gå tillbaka nu, när jag glömt av. Men... då var det bara nej. Börja där. Alltså du slutade. Ja, men det är det jag menar. Precis. Så du inte har det istället, i minnet hur de lät. Liksom. Exakt. Ja, men det är bra. I alla fall, Rings of Power kommer kanske inte vara skit. Det är nyheten. Jag hoppas på det. Jävla sidospår. McClunkey. Sen The Boys. Just det. Där var ett announcement på Comic Con då om The Boys som jag var lite intresserad av. För minns du förra avsnittet när vi pratade om The Boys och att nästa säsong är sista säsongen? Han har sagt att de inte ska göra mer, men det kommer ju mer. De har ju precis avslutat säsong 4 av The Boys. Innan säsong 4 var det Gen V, en säsong. Och sen efter säsong 4 kommer det vara en säsong Gen V och sen en sista The Boys-säsong. Och sen är det färdigt. Med den biten. Men du vet hur jag spekulerade om att han sa 5 säsonger, men han kan ju göra spin-off på spin-off på spin-off på spin-off på spin-off. För det är samma skapare som ligger bakom Supernatural. Och det vi kom fram till förra avsnittet var att Supernatural, där sa de också att de skulle göra 5 säsonger, och det är så här, säsong 5000 nu. Det är en sjukt bra serie, men den är absurdum lång. Ja, det är typ en av de längsta scenerna som återväcker typ alla karaktärer. Jag vet inte, gör de det, de har väl avslutat den nu? Den är slut. Ja, precis. Men det blev så här 18, 25, 30 000 säsonger. Jag tror det blev 20. Ja, 20. Och det är rätt mycket mer än 5. Det är jättemycket säsonger. Och då kommer vi till den fina då, nyheten här, om ni inte listat ut den. Så de kommer göra en spin-off till.
förutom Gen V. Yeah. Och jag vet inte om Gen V avslutas med säsong 2. Förmodligen kommer den avslutas med säsong 3, för då är det den säsongen som är efter säsong 5 av The Boys. Alltså om de, för de har ju varvat nu. Det är det de gör, de har varvat säsongerna. Yeah. Så att det alltid är något The Boys-relaterat på tv, men det är inte alltid The Boys. De har gjort en animerad, men de ska göra en till som heter Diabolical. Mm-hmm. Så de har annonserat en ny tecknad The Boys-serie. De gjorde en med lite shorts, minns du det? Ja, just det. Som var väldigt bra. Men då ska vi se här. Nästa live action spin-off kommer heta Vart Rising. Jaha. Och det tycker alltså, jag är skitfett. Origin den, story där då? Nej. Eller ja, jo, ja. Det kommer vara origin story för Vart. Men det är framförallt Stormfront och Soldier Boy. Som, jaha, för det var ju originalhjältarna från den tiden. Där Stormfront är den här vit makt. Guyen och Soldier Boy är en parodi på Captain America. Men han har knäpp i huvudet. Han är väldigt psycho. Han är sjukt psycho. Så den här kommer vara en prequel. Den kommer utspela sig in the 1950s. Så på 50-talet. Okay. Och Soldier Boy är även alltså Homelanders fassa. Ja, och det är ju precis innan han blir kidnappad då. Ja, så det kommer väl vara allt som händer fram till han blir kidnappad. För sen är han ju off the map i 60-70 år är han borta. Fucking crazy, hur länge de torterar honom. Precis. Så att det är ju den stora nyheten, den spin-offen. Och jag gillar Stormfront väldigt mycket, trots att han är nazist. Här gillar vi olika i Måns McClunky, och då gillar vi även nazister. Som skådis, ja, men, och karaktärerna och rollen gör dem väldigt bra. Liksom. Och även Soldier Boy tyckte jag. Jag gillade den karaktären så fan, för det var hela den här... Ja, men de visar ju klipp på när han ställde upp i musikvideos och talkshows och liksom back in the day liksom och sådär, och det är en väldigt rolig karaktär liksom, för han är väldigt töntig på väldigt många sätt. Så det ska bli kul med den serien. Oh yes. Sen var det här nyheterna San Diego Comic-Con special. Ja, definitivt. Det var det. Så jag hoppas ni känner att ni har fyllt upp era nördbägare med nyheter nu. Följ i kalendern. Yes. Vi. Och så ska vi väl gå in på igång just nu. Och vi kan väl säga igen att det här var ett segment. Och att vi har många segment. Och att de kommer som egna poddar. Men också som en hel podd som heter Månen som är klankar en gång i månaden. Och det segmentet vi ska in på nu heter igång just nu. Och där pratar vi om vad som är igång just nu på typ tv och sånt. Vad är igång just nu? Serier, böcker, media igång just nu. Serier, böcker, media igång just nu. Serier, böcker, media och kanske en annan podd. Välkommen till igång just nu. Vad har vi igång Vad just har nu? Vi, igång? Vi har faktiskt inte jättemycket igång. Nej, så det här kommer bli ett väldigt mellan serier. Period nu. Vi men brukar ju komma dit till vi slut. Vi har saker liksom som kommer att komma igång den här Månens McClunky-perioden. Mm. Vi brukar alltid gå igenom, kommer något komma igång under tiden det här är det aktuella avsnittet? Yep. Så att jag kommer först prata lite om de sakerna. En kommer bara dagen efter den här avsnittet kommer. Så om du lyssnar på det här samma dag som det kommer, imorgon kommer du se Caped Crusader, den nya Batman-serien som är en tecknad serie som är en spirituell uppföljare, säger de, till Batman The Animated Series, som är den bästa animerade serien som någonsin har gjort. Ja, det bara är så. Det är inte jag som säger det. Det är lag. Både i verkligheten så är det lag. Precis. Punkt. Så detta är då, och den här har redan varit gjord ett tag, men alltså det är HBO och Warner Brothers som gjorde den från början. Yeah. De ville inte sända den av någon anledning, för att den hade väl kostat för mycket eller något. Så de har sålt rättigheterna och den kommer nu komma på Amazon Prime den 2 augusti. Okay. Och jag ser jävligt mycket fram emot den här serien. För det här är liksom right in the fields barndom. Det här kommer ha ungefär samma påverkan som nu X-Men 97, hade när den kom nu. När temat att de bara gick igång så rör sig. Det här fanns ungefär när han var 5. Låt oss mata han med det, så att han började gråta. Stuff me fucking. Ja, precis. Så den är jag väldigt... Jag en bra Batman-serie alltså. Väldigt exalterad. Yeah, yeah. Och teckningsstilen är den gamla vanliga, tycker jag. Yeah. Men de kommer att göra lite... Det är lite villains som kommer att vara typ gender-swapped. Det är okay. Populärt idag. Ja. Och jag har lagt märke att han har längre öron än vad han brukar ha. Ja. Så
Så det är Long-Eared Batman kommer det vara. Finns det några varianter? Det finns några varianter, absolut. Jag tror, hade inte George Clooney också lite längre öron än de andra? Ja, det var inte typ halvöron, men det var lite längre. Ja. Och sådär. En annan sak som är tillbaka. Mm. Nu var ju inte Batman tillbaka, eller jag lite kan man säga. Spirituellt tillbaka. Ja. Men en annan sak som kommer med sin senaste och sista säsong. Mm. Umbrella Academy. Ja! För sen blir de för gamla. Nej, men det är en karaktär som spelar en 11-årig pojke. Han är typ 30 nu. Ja, yeah, alltså, yeah, yeah, liksom det funkade i säsong 1 och 2. 3 tyckte inte det funkade längre. Inte lika och nu i säsong 4, så hur fan ska de lösa att han ser gammal ut? CGI. Precis. Men han ser väldigt ung ut, alltså, skådespelaren. Yeah, men ändå. Så Umbrella Academy kan man säga, den är väl lite, kan man säga, inte en X-Men-parodi, men man kan säga att det är... lite som X-Men blandat med Doom Patrol. Alltså den är, för det är en gruppering av superhjältar som har ett galet högsta höns. Och alla de tre delar den egenskapen. Umbrella Academy, jag tycker alla säsonger har varit skitbra. Alltså till skillnad från Doom Patrol som liksom var väldigt ojämn. Yep. Så Umbrella Academy har ändå hållit sig. Ja. Så den gillar vi, den kommer vi se och den kommer den 8 augusti. Och sen innan, vi har två saker som är igång. Innan jag nämner dem så har jag en grej som jag tänkte fråga dig vad du har för relation till och om vi ska se. Mm-hmm. Den hade premiär, så den här gången hade premiär den 24 juli. Så för en vecka sedan, ganska exakt, förra onsdagen. Yeah. Och det är Time Bandits. Känner du till filmen Time Bandits från typ 70- eller 80-talet? Jag känner att jag har sett att detta skulle komma, men jag kommer inte ihåg någonting om det. Nej. Men då, så har du sett filmen? Det är inte så jag kan känna igen. Du vet, den medlemmen av Monty Python som gör alla de tecknade sakerna mellan sketcherna i Monty Python Flying Circus. Jag tror Terry Gilliam. Han har också gjort den filmen som heter Brazil. Okej. Okay. Shit, den snackar väl länge. Och Time Bandits från 70- eller 80-talet tror jag. Men detta var serie som skulle... Ja, och den gamla filmen är då Terry Gilliam som har gjort. Den är väldigt speciell. Den är jättebra. Alltså, men den är väldigt unik och speciell. Och alltså, one of a kind film. Det finns ingen film som den. Okay. Den är riktigt häftig. Och nu så kommer en då serie. Otecknad serie. Filmen är också otecknad. Yeah, yeah. Men liksom, live action, yes. Han är animatör också, Terry Gilliam. Som, nu är det inte han som gör den här. Nej, han är död för den delen. Det är många tal om, de är ganska gamla. Ja, det är typ två kvar. Alltså, de är riktigt gamla. Det är typ bara John Cleese kvar och han är bara bitter. Han bara, man kan inte skämta om allt längre. Jo, det kan man. Det är bara du som tror att... Sen är det jättemånga som skriker på dig. Ja, men de, man, det är inte olagligt. Nej, låt dem skrika. Skit i det. Jag menar, alltså det jag stör mig mest på att han är bitter och sur. Hela Monty Python skrev ju att de var provocerande. Jaja. Och nu när han provocerar folk blir han arg för att de... När Life of Brian kom så hade de hela den katolska kyrkan efter sig och det tyckte de var roligt. Yeah. Varför tycker han inte det här är roligt? Det kanske är jobbigare nu. Yeah. Han är så gammal. Yeah. Alltså, han har tappat det. Skitsamma, Time Bandits. Yep. Och den kom på Netflix så jag tror alla avsnitt har kommit. Okay. Så de har släppt den som ett bräde. Yep. Vet du vem Lisa Kudrow är? Du känner igen något enormt, men namn och ansikten är du väldigt svårt. Du spelar Phoebe i Vänner. Ja, hon har en stor roll i den här. Wow. Och jag älskar henne. Och hon har typ inte gjort något annat. Hon har gjort Vänner och någon liten grej till. Men hon är fantastisk. Hon gjorde inte som de andra stjärnorna från Vänner och bara gjorde karriär på karriär. Utan hon tog de miljoner hon hade tjänat och tog det rätt ut. Levde liksom. Och så det är skitball att se henne igen. Hon är jättebra skådespelerska. Hon är sjukt ute faktiskt. Man älskar ju Phoebe liksom. För vad som flummig karaktär så är det mycket hjärta. Så att liksom Time Bandits, älskar Time Bandits-konceptet. Så Kudrow på det. Och Kudrow på det. I originalfilmen så är det ett gäng dvärgar som kidnappar en litet barn. Och de reser i tiden. Och så de... Alltså lite känslan av... Alltså man kan jämföra filmen lite med Bill & Ted's någonting Adventure. Alltså för det är tidsresor, det handlar om djävulen, om Gud, om liksom dimensioner. Det är så jävla trippigt, de så det är inte sant. Liksom. Så det är liksom de elementen. Uh-huh. Älskar den gamla filmen, älskar Lisa Kudrow. Det här kommer jag se. Ja, jag kommer också se det. Nu när du har hypat det på detta sättet så kommer jag definitivt. Eller så här,
säger det. Det visar sig vara skit, kommer inte säga det. Men det kommer i alla fall ge den en chans. Yeah. Så den kan ni där ute hålla uppsikt på. Det är inte en recommend än, men det borde vara väldigt bra. Ja, ja. Har ni Netflix så den är igång se några avsnitt och se vad som händer. Eller de var igång förra onsdagen, för det är Netflix. Ja, de är bara igång en dag, eller för evigt. Borde på dem att säga det. För evigt tror jag. Ja, men också inte. Och sen har vi två saker som är igång just nu. Mm. House of the Dragon. Yep. Vad blir det avsnitt typ 5 eller 6 som kommer idag? Något sånt, ja. Ja. Så de är väl halvvägs genom säsong 2. 12 eller 13 avsnitt. Tycker den här säsongen är fenomenal. Det är liksom tidig Game of Thrones kvalitet på det. Ja, yeah, alltså det här är definitivt mycket bättre än slutet av de förra säsongerna. För de fick ju kapa slutet visserligen. Ja, yeah. Men ja, absolut. Det här är mycket bättre än de två säsongerna av Game of Thrones. Säsong 1 och 2. Mycket bättre än säsong 1 av sig själv också. Den är inte också lika mörk och det är inte lika mycket förklaringar. Det är mer action, det händer grejer. Liksom. Precis, vi pratade lite mycket om det i förra avsnittet. Lite drakar och alltså, så. Så ja, mycket drakar. Ja, mycket mer drakar. Och gillar skådisarna väldigt mycket. De gör väldigt bra insatser. Vad är det han som spelar brormaken till huvudrollstjejen? Ja, jag kommer aldrig ihåg vad han heter. Gillar han, så han spelar lite, alltså karaktären lite såhär, man vet inte vad man har han. Men han är god men und. Eller är und men försöker vara god. Han gör typ goda så tankar, men gör det på ett ont sätt, ja, så han är typ neutral. Ja, i alla fall. Han är lite en trickster-karaktär, nästan. Lätt, yep. Så han gillar jag skarpt. Alla scener han är med är bara så här, det är väldigt bra. Nej, det skiter igen. Det är bra. Och ja, massa andra bra insatser såklart, men man kan inte liksom nämna allt här. Så nästa serie som är igång, vad har vi där? Då är det Snowpiercer som har kommit igång igen. Och det är sista säsongen. Yeah. Och det är också Netflix, den sänds på. Men den sänds avsnitt för avsnitt av någon anledning. Så det kom, det är avsnitt 2 kom idag. Den har fått det sista säsongen. Ja, så den ska jag säga sen när vi är klara här. Jag har två serier att säga här efter att vi är klara. Ja, just det. House of the Dragon och Snowpiercer. Yep. Och det är sista säsongen och det är säsong 4. Yep. Och det är en serie som jag tyckte har hållit, alltså Netflix-serier kan vara rätt ojämna. Det kan vara. Men jag tycker den här har hållit rätt bra genom hela. Men det kan också vara för att jag älskar konceptet. Ja, men den började den goda eran av Netflix. Ja, den så gjorde den det. Så den har liksom ändå fortsatt i ungefär samma spår. Ja, den började i slutet av den goda eran. Okej, fair enough. Typ första säsongen var goda eran. Sista som kom ut innan absurd eran men, kom. Men nu i säsong 4, jag kan, alltså, lyssnar du på det här så är ni säkert up to date. Men i sista avsnittet i säsong 3 så delar de tåget i två, där den ena tåget hittade en lite varmare plats de ska göra en koloni på. Så den här börjar när de har gått ett tag och de har en liten koloni där. Yeah. Och sen börjar ju skit hända såklart. Såklart. Och jag vill inte spoila mer än så. Nej, men, det men den håller fortfarande bra kvalitet. Och för er som inte vet vad Snowpiercer är, det är baserat på en film som är baserad på en bok. Det handlar om att det har blivit global istid, mänskligheten har gått under. Men det är ett tåg som åker i en cirkel runt jorden där hela resterande mänskligheten i princip överlever på det här tåget. Och där en, alltså filmen och boken handlar egentligen om, alltså det är en högst marxistisk bok. Yep. Det handlar om klasser och vi och dem och hur funkar ett samhälle och varför tjänar man och demokrati kontra diktatur. Folks möjligheter, verkligheten vi får berättad på oss, för oss verkligheten som faktiskt finns. Det är jättekomplexa grejer om man börjar gräva i det liksom. Så det handlar ju om karaktärerna på det här jävla tåget, alla intriger. Och det, i filmen får man reda på att det sker uppror med jämna mellanrum. Och det är meningen, det är by design att de här upproren ska ske. Och där är jättemycket så här tunga så här conspiracy-grejer också i det då, i och med att det är liksom en puppet master som egentligen styr tåget. Och liksom, ja, vad händer om du klumpar ihop en för många människor i en liten yta. Ja, och de här tydliga klasskillnaderna i det. Liksom, och de olika privilegierna de har. Men man kan se serien som en liksom blaha, blaha, action, sci-fi. Men det är rätt tunga ämnen de avhandlar, om man gräver lite. Ja, om du inte gräver så är det en dramaserie. Om du gräver så är det mycket, mycket mer. Ja, och där jag tycker alla skådespelare gör en väldigt bra insats i den. Jag gillar de flesta karaktärerna så som de är porträtterade. Mm.
Alltså jag kan säga det är en av de serierna de senaste åren jag tycker har så här, du vet det här med att ha en riktigt bra cliffhanger i varje jävla avsnitt. Ja, jag trodde aldrig jag skulle se så många avsnitt av den serien. För jag tänkte så här, det kanske inte riktigt för mig, men de, jag bara fortsätter tugga liksom. Alltså, de tidigare säsongerna har kommit i ett brett för det Netflix, och jag har ju verkligen inte, jag har haft svårt att inte bara playa igenom det på kväll. Nästan. Det är liksom, jag tror jag gjort varje säsong på 3 kvällar för att jag har jobb och kan bara se 3 avsnitt på en kväll liksom, av någonting. Big recommend. Säsong 4 igång just nu. Yep. Har du någonting? Nej, det är ingenting mer som är igång just nu faktiskt. Ja, då tar vi filmkalendern och sen tar vi lyssnarbrev och sen far vi till helvete. Då ska vi ta en titt i filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Då ska ni vara välkomna till filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Jag behåller den här mjuka tonen under. Nej, vi skiter i det. Välkommen till filmkalendern. Jag heter fortfarande Johan och det är fortfarande Isak här. Yep. I det här segmentet går vi alltid igenom vilka filmer som kommer nu kommande månad på bio som är relevanta för oss. Vi går igenom om någonting har flyttats på. Och så brukar vi recensera och spekulera om en film vardera, så att säga. Eller alltså, vi spekulerar om en film av de här som kommer. Yep. Inte alla, men vi nämner alla. Och sen recenserar vi en film. Vi måste tyvärr säga så att i och med att månadens ämne idag var en liten filmkalenderspecial där vi hade en stor, lång, djup recension av Deadpool, så skippade vi recensionen den här månaden. Vi skulle recensera Deadpool ändå, ja, men det, var men ett det för blev stort så ämne. Stort så vi tog det som huvudämne istället. Så att vi kanske, jag vet inte om vi kan spekulera om två, eller spekulera om två lite kort, eller bara skiter i det helt enkelt. Vi läser igenom dem så får vi se vad vi tycker. Vi ser vad vi känner för. Först har vi en liten flyttad film. Mm. I augusti skulle egentligen Craven the Hunter komma. Ja, just det. Nu är det flyttat till 13 december. Oj. Och det är inte första gången den här flyttat. Den här skulle kommit för, jag vill säga, 2 år sedan. Du var orolig att flytta. Jag är orolig för att den kommer komma. Ja, att den kommer. Ja, jo, det är sant. Alltså, är sonen nu smarta? Skiter de med det? Detta på julafton. Ja, precis. McClunkey. Andra filmer som kommer är Borderlands. Mm, just det. Den 9 augusti. Ja, ja. Och sen den 14 augusti kommer Alien Romulus. Ah. Som är en ny Alien-film. Och jag tyckte de senaste Alien-filmerna har varit lite meh. Så jag gillar Prometheus på grund av loren och på grund av det vetenskapliga kring det. Ja, jag hatar Prometheus för att karaktärerna i den är inkompetenta. De är kaos då. Alltså det är fruktansvärt dåligt skrivna karaktärer. Yeah, yeah. Och liksom saker som händer i den som bara, det här skulle inte vara... Det är bara aliens och androiden som är bra skrivna i dem. Ja, precis. Allt annat är... Ja. Där är en alien-film till som jag har sett, men jag minns den knappt. Yeah. Det är mer med David. Där är 2 Davids i den. Alltså roboten. Ja, men det är väl Prometheus. Där är liksom en under en god. I alla fall, en ny alien-film kommer. Och där är inte fler, det är de 2 som kommer för att Craven the Hunter blev flyttad. Och sen skulle vi ha kunnat recensera Despicable Me som kom förra månaden, men den har vi inte sett. För vi har inte hunnit. Vi har inte hunnit med den. Jag skulle sett Inside Out på premiären, men jag ska se den med en kompis och han kan först nästa vecka. Yeah, så att jag ska se den med han och hans son som precis vill fira. Så det, jag har en anledning till att sitta bland massa barn och inte vara väldigt konstig när jag säger Inside Out 2, sitta där själv 33 år gammal och vara den mest exalterade där. Ja, det kanske du ändå. Det kanske jag är ändå. Om man ska vara så. Nu har jag i alla fall en token barn med mig. True. Så att jag är inte lika creepy. True. Kan du, vet du någonting om den som kommer, Romulus? Har du sett en trailer eller läst någonting? Nej, inte. Men Borderlands kan du skita om, för det är ett datorspel och du är en datorspelande individ. McClunkey! Överlag så, vi har ju haft serien. Ja. Och vi är väl sugna på filmen också överlag. Ja. Det beror ju på... Jag har inte sett serien tecknad och otecknad? Nej, live action. Den är riktigt bra. Den visste jag inte existerade. När kom den? Okej. Okay. Sure. Men du sa den? Jag har sett den. Ja. Okej. Borderlands rakt upp och ner. Men det känns som att mellan... Nej, det är jag som tänker fel. Du tänker på något annat? Jag tänker på något annat. Borderlands vill vi verkligen på alla sätt och vis
se, för det har jag aldrig sett innan. Jag tänkte på Fallout. Fallout. Men det är väl också Wasteland. Men Borderlands är ju bara rakt upp och ner. Men det är mycket lore i Borderlands. Ja. Så om de börjar från början och så beror det på vem de följer, så kommer de ha, de kan följa massa olika karaktärer under ganska många år. Precis. Så att de har mycket material. Kan du ta, då tar vi Borderlands som vår spekulations... Kan du bara, för jag vet inte om det är så mycket att spekulera in, men om du går igenom Borderlands som koncept, vad är det? Vad handlar det om? Man är så liksom... kallade Vault Hunters, och Vaultet ska innehålla magiska krafter och hur mycket pengar som helst, och alla jagar alltså, efter Vaults. Valve lite på samma sätt som i Fallout, men... Ja, fast det är inte... gamla aliens som lämnat efter sig sina skatter, typ. Ja, okej, okay, ja. Och så ska man gå dit, och det är, oftast är det någon som försvarar Valven, något monster, något kreatur som är skapat av den här rasen då. Och det man följer, man är en Vault Hunter. Ja, så man, det är man, i ett postapokalyptisk värld är man en person som... Ja, det är massa olika planeter också. Ja, det är massa planeter åker runt, i Borderlands. Du börjar på en planet, sen inser du att okej, vi måste åka härifrån för att hitta nästa del av nyckeln, liksom, så åker vi till nästa planet. Det låter så som de planetjumpar en hel del. Ja, det låter som det här andra dataspelet som var expansivt, vet, som genererar... Jag vet vilket du menar. Starfield? Nej, för det är inte annat, det är 3D tror jag. Skitsamma. Men så Borderlands, jag har sett första trailern till den här filmen. Mm. Kommer då om en vecka. Och det är ju en grupp människor. Det verkar vara ett lag av något man lag, får något team. Ja, man får hjälp. Tror du det är en grupp Vault Hunters, eller det är en som är Vault Hunters som tar hjälp av människor, eller liksom... De flesta är typ Vault Hunters, för det bästa sättet att tjäna pengar. Men är du i den sfären också, liksom. Yeah. Men sen så finns det klart karaktärer som bara bor på planeterna som du är på. Så de kommer man behöva interagera med också för att hitta eller få hjälp och liknande. Så har du sett trailers till Borderlands? Nej. Jag vet, Sigourney Weaver ska vara med i den. Alltså, känd från Alien, första. Ja, just det. Ja, och alla fyra första filmen egentligen. Och hon är bra, men jag har dock hört att folk tycker... I och med att jag inte kan något om dataspelet, så kan jag vet ingenting. Men jag har hört av folk som kan att det ser inte bra ut. Ah, okej. Okay. Jag borde se trailer. Så vi kan prata lite mer om den här nästa gång, när du har sett en trailer. Och sen skiter vi recension, för det har vi gjort. Vad det är filmkalendern? Jag tror det. Det var det. Jag ska bara kolla om vi hinner med. Lyssna brev. Vi ska läsa lyssna brev. Kanske drevet det faktiska brev. Skriv så får du svar. Ja, vi har faktiskt en ny kommentar som kom 3 veckor sedan. Så vi tar den lite snabbt bara. Det är Demon Blend. Ja. Just det, ja. Ja, ja. Härligt, han lyssnade för avsnittet och undrade varför vi inte svarat, liksom. Men jag läser bara vad han skriver här rakt av. Hej igen, blev peppad att kolla in X-Men Night 7. Ni verkar digga det. Det enda jag sett innan är någon meme om hur Rogues röv blivit nerfad. Eller nerfed. Det är fair. Det är fair. Jag tycker inte det var ett problem, men absolut. Det börjar så lika bra som alltid. Tycker genuint det är bästa scen som går för tillfället. Inte kollat in andra säsongen av House of the Dragon eller Acolyte. Acolyte ska ju suga rejält om man ska lite på internet, men kommer ju kolla ändå. Tyckte inte det såg rejält, det var Middle of the Road, men skit i det. Såg inte rejält, alltså det var inte Book of Boba. Nej, men det är alltså, inte det sämsta de gjort. Det är ju liksom den här lore suger mest. Ja. Filmskapande helt grej. Ja. Ja. Det var vissa lore-grejer som de hade där som var bra dock. Så jag vet att de blev vägd upp. Men nu har vi sett i ordet. Precis, det är inte bara det. Alla de som klagar på att de inte tar in saker från Legends, de är fulla av skit, för det gör de. Det är bara inte kanon allt. Nej. Så det de plockar blir ju kanon. Och det borde de vara tacksamma för istället. Men det är väldigt mycket gnäll. Det är svårt för dem att säga det. Men för det är ju inte kanon. Nej. Officiellt. Nej, så då kan de inte klaga på att det inte är med. Och när de då är med kan de vara glada för det de får. Så, slut på rant. Jag hatar diskursen kring den serien. Ska vi säga, Shorzy låter bra. Ska kolla den också. Bra. Fler ska kolla Shorzy. Men vad heter serien som det var en spin-off på? Jo, det kan jag berätta för dig, Demon Blend. Att det är Letterkenny. Se den också. Första säsongen är jättebra. De andra är också bra, men det är mycket more of the same. Liksom. Och lyssna brev skriver han här som rubrik. Har såklart sett både Voyager och Enterprise ett par gånger de med.
Alltså få respons, just det, nu svarar han på det, ja. Alltså få respons i podden är det roligaste, men såg nu att jag ligger back ett avsnitt. Hashtag skäms. Det är bra, du behöver inte skämmas. Men, kan vi svara på YouTube då? Men det är bra att du svarar på det jag undrade. Så tänk att en kommentar hade varit bra så jag får avisering eller något. Kan det vara en referens till svar i kommande avsnitt? Men det var lite det vi var inne på faktiskt. Så det är bra, jag kan typ skriva så här lite löst vad vi svarar här och referera hit. Och det är också bara för algoritmerna som vi konstaterade då förra gången. Så kan få svar kommande avsnitt. Nu avslutar vi här. Tycker ni tar upp bra grejer och bra tips? Tänkte dock om ni gamar något roligt. Både brädspel och elektroniskt spel räknas. Puss, hej. PS. Hoppas PP-time var njutbart. Den som väntar på något gott. Ja, vi hade kisspass i det avsnittet. Yeah. Det var jättenjutbart. Jag vet inte om det var jag eller du. Men det var njutbart. Absolut. Och i och med att vi har lite kort om tid nu under produktionen här så kan jag säga jättebra att få en kommentar. Jättefint. Vi kan kanske ta emot spel vi spelar också. Speciellt... Får ta det nästa gång vi kan. Ja, vi, precis. Vi kan ha ett litet Isak-tips om spel som en del av igång just nu. Eller igång just nu, ja. Så ja. Det är typ ett spel varje avsnitt eller ja, någonting. Absolut. Jättebra tips. Tack för att svara. Jag kommer skriva en kommentar till dig. Nu måste vi tyvärr hinna med en buss här. Japp, yep, så är det. Så det där var definitivt en podcast. Det var en podcast. Var du kan andas igen. Härligt, fuck off. Ha det gött. McClunkey.